Hjärtligt välkomna allihopa. Det är med stor glädje som vi samlas idag. Vi är väldigt många här inne i salen och jag vet att ni är väldigt många som hänger där ute via länk också. Ni är minst lika välkomna. Det här handlar om att lansera EGIL. Och EGIL, det är en förkortning av elever och grupper i läromedel. Alltså hur man överför information om elever och personal och grupper och skolans struktur till digitala läromedel och digitala prov. Och vi ska här idag få höra talare som beskriver olika aspekter av EGIL. Så det är en bred flora av talare. Jag heter Eva Sartorius och jag kommer att vara er moderator idag. Och min främsta uppgift kanske är att hålla reda på att talarna inte breder ut sig för mycket i tid. Vi har ganska korta pass med bara en kvart för varje talare ungefär. Så att jag kommer då vänligt att fösa av er som talar av scen när er tid är slut och jag har gjort lite tecken innan. Jag vill också säga att det här spelas in och sparas. Material från idag då inklusive filmsnuttar och så kommer att publiceras på skolfederation.se i efterhand så att ni kan vara helt lugna om ni till exempel är med per länk och inte hinner se allt. Både ni i salen och ni som är med per länk får väldigt gärna ställa frågor till oss. Och då ni som gör det per länk, ni gör det i chatten som finns där vid YouTube. Och ni som är här i rummen, ni kan göra det manuellt så att säga och räcka upp handen. Sen ska jag också påminna om nödutgångar. Kolla, där grön nödutgångsskylt där. Och ni vet också att om man rundar kaffet och går in till vänster så finns det toaletter. Vi kommer nu att köra oavbrutet i ungefär 1,5 timme. Och sen blir det dags för fika och så kör vi igen och så slutar vi vid 4. Sen är det några andra som ska in i lokalen så vi kommer att bli utkastade om vi inte går frivilligt. Men så ni vet det, ni kan känna er lugna att absolut senast ett par minuter över 4 är det slut. Det var allt jag skulle säga. Då vill jag hälsa den första talaren välkommen upp. Det är Staffan Hagnell och han ska berätta vad är EGIL och vad är det för nytta med EGIL, Staffan? Ja, tack. Ja, det är bäst och snabbast här man blev vägkörd om man var för långrand idag så att jag kör på hårt. Och det är lite bakgrund, vad är EGIL och varför har vi det här? Jag vet att en del av er har ju varit med sedan tidernas begynnelse, andra är lite mer nyanlända vad det gäller den här frågan. Så lite kring hur är det tänkt med allt det här. Och det är flera ord som cirkulerar, EGIL, Skolfederation, SS 12000 och så är det en massa aktörer inblandade i det. Så att jag ska försöka reda ut det så snabbt som möjligt här då. Börjar vi med Skolfederation och Internetstiftelsen som vi heter nu mer. Vad är det för relation mellan de två? Ja, Skolfederation är ett samarbete mellan skolhuvudmän och tjänsteleverantörer för att underlätta spridning av digitala läromedel och tjänster. Så att där finns ju så att säga inte Internetstiftelsen med som en av de aktörerna, men däremot så är vi då federationsoperatör och det är vi som ser till att hålla ihop den här federationen. Men vi gör det då på uppdrag av de andra aktörerna. Och som federationsoperatör kan man säga att det är två saker vi jobbar med. Dels är det att se till att samverka, och det här är ett exempel på samverkan. När vi pratar om elever och grupper i läromedel så är inte det primärt något som finns i Skolfederation idag. Men vi ser det som en intressant sak för att då nå målet med digitala läromedel och tjänster att se till att de sprids ordentligt. Annars specifikt vad federationsoperatören gör, det är att se till att tilliten mellan de inblandade parterna i det här, att när någon kopplar upp så att man verkligen vet att det är den skolhuvudmannen, att man kan lita på inloggningarna som görs i federationen. Och det är därför vi håller här katalogen över alla som är med i federationen. Det är ju inte som så att man loggar in till oss, utan vi håller bara en katalog över alla medlemmar så att man ska veta vem som är vem i den här federationen. Och börjar vi i Skolfederation som har varit igång nu i många år så är syftet med det att man loggar in lokalt hos sin skolhuvudman. Sen skickas det då inloggningsintyg när man väl ska nå digitala läromedel, tjänster eller kommande nationella prov. Och de här ska ju då följa en standard och det är den standarden då som man är överens om i Skolfederation. Och
pratar vi nu egel. Vad har det med det här att göra? Nej, egentligen ingenting så långt. Det är bara det att när vi började med det här så var det för att man ville slippa hålla på och skicka Excel-filer mellan varandra med lösenord och elevuppgifter. Men det visas ju likväl att det är massa elevuppgifter som behöver provisioneras eller konfigureras upp i andra ändan. Och hur gör man det ifall man bara har ett inloggningsintyg? Det är väl också som så att det är inte bara elevkonto som behöver göras, utan man behöver göra lite olika strukturer i form av grupper av elever ifall man vill att man ska jobba tillsammans inom grupper och annat. Så den här strukturhanteringen, hur får man till den? Och det har varit efterfrågat. När vi började tidens begynnelse så sa vi mycket att ja, men man kan faktiskt med lite logik på tjänstesidan med hjälp av det här inloggningsintyget se att okej, här kommer en ny användare från Ängelholms kommun. Den finns inte tidigare. Då tar vi det här som uppgift för att skapa ett konto åt den här användaren. Det som då brukar kallas för just-in-time provisioning. Och det funkar ju, det är jättefiffigt. Men det finns ju lite men kring det där, och det är att hur tar man bort information då? Det var en sak att lägga upp det här nya kontot. Och vi hade lite mer strukturer som ska läggas upp, som det här med elevgrupper. Så kan man inte göra det utgående från själva samlingsintyget, inloggningsintyget. Och det blir också ett problem ifall vi börjar lägga in mer och mer information i den här inloggningsbiljetten. Meningen var ju att den skulle vara till för inloggning och inte massa andra funktioner då. Och därför då, mycket glädjande, så dök det upp en standard som mer är fokuserad på hantera den här typen av strukturinformation som heter SS12000. Och när vi pratar om det här, SS12000 och EGIL, är det synonymt? Nej, det är inte synonymt. SS12000 är den stora standarden, framtagen för ett år sedan nu, publicerad som ni ser 5 februari fjol. Gränssnitt för informationsutbyte mellan verksamhetsprocesser i skolan. Och som ni hört på namnet så är det väldigt generellt. Det är för schemaläggning, det är för massa olika funktioner. Nu pratar vi bara om en delmängd av den här standarden. Och delmängden som behövs då för att lägga upp och administrera grupper av elever, eller elever och grupper i läromedel. Och sen för att bidra till lite förvirring då, så kallar vi det här för olika saker. Ibland säger vi då EGIL, och ibland så säger vi livscykelhantering, och ibland säger vi provisionering. Så försöker vi vara lite mer vardagliga och säga hantering av elevinformation. Och allt det här är egentligen samma sak vi pratar om då. Och EGIL, det är också lite då tvetydigt, för att det kan vara EGIL-klient vi pratar om. Eller så är det hela det här fenomenet, den här delmängden av SS12000. Så att antingen är det själva klientprogramvaran som hämtar data från huvudmannen, skolhuvudmannen, och skickar iväg det till en serversida. Och den här EGIL-klienten, den är som vi ska prata mer om idag, den finns ju på den här sidan. Hur serversidan är implementerad, det är tjänsteleverantörens sak. Och när vi började de här diskussionerna så sa de just att ja, men det viktiga är faktiskt att komma igång med klientsidan. Så därför har vårt fokus varit på det. När vi säger EGIL så kan vi också mena hela den här, ska vi säga, funktionen att administrera elever och grupper i läromedel. Jag tror jag fick några minuter till faktiskt. Så att jag inte är så orolig. Jag såg att du börjar bli lite påträngande. Så varför tog vi fram den här EGIL-klienten? Vilka vi är, det kommer vi tillbaka till. Eller vilka ni är, kommer vi tillbaka till. Men syftet som vi varit inne på, ja, det är ju då livscykelhantering och administrera den här så att man får en automatik i det hela. Och som ni vet så har vi då lagstiftning GDPR som har kommit på slutet. Och självklart är det den som på något sätt är ledstjärnan att vi ska hjälpa till att kunna leva upp till. Om man väl gjort det här en gång så vill man ju gärna att man kan återanvända det. Så att när man gör nya integrationer så är det klappat och klart att fortsätta. Och SS12000 har ju varit väldigt efterlängtad. Palle kommer prata mer om SS12000 strax. Men det finns ju män. Stort standard. Vi måste komma igång med användningen. Och lite här hönan och ägget. Skolhuvudmannen tittar på tjänsteleverantörerna. Tjänsteleverantörerna tittar på skolhuvudmannen och undrar, är ni klara? Kan vi börja? Och det var lite det som var behovet då, att komma igång med den här användningen. Visa på nyttan med SS12000.
Så i vårt perspektiv, skolfondation, skulle jag säga övergripande målsättningen här, det är att få igång SS 12000 som en viktig standard. Sen har skolfondation en roll i det här, men inte huvudrollen kanske. Och vi tror också när vi tittar på de här sakerna att samverkan och erfarenhetsutbyte är väldigt viktigt. Vi pratade om GDPR och hur sjutton ska man bygga någonting så att det blir, ni följer GDPR. Det tror jag ingen har ett absolut svar på i dagsläget då. Och för er som vill ha en open source klient, det finns en open source klient. Är det som så att man vill göra på annat sätt, gör det på annat sätt, inga problem. Men det här finns för de som är intresserade då. Så det var därför Egil kom till. Och som jag var inne på att ett annat syfte, det är just det här att kunna fortsätta prata om hur ska vi göra på bästa sätt. Privacy by design som GDPR säger, det låter ju himla lätt, men vad är design i det här fallet? Vad ska man göra för att det verkligen ska bli privacy by design? Så bästa praxis kring det här är ju oerhört intressant att fortsätta att prata om och utveckla tillsammans. Och när vi hade de första diskussionerna om det här så sa vi just att själva protokollet kan naturligtvis funka åt båda hållen. Tjänsteleverantören kan ju hämta data här borta. Men grunden måste ju vara ändå att det är skolhuvudmannen som ansvarar för att lämna ut data och ska ha koll på vilken data som har lämnat ut. Så att även om protokollet möjliggör en sak så måste vi jobba på ett annat sätt i det här. Så att den typen av diskussioner behöver då föras vidare. Vilka attribut skickar man och när ska man ta bort dem och så vidare. Så, vad kommer skolfondation in i det hela då? Skolfondation, förutom att det är det här samarbetet, så är det ju då att det behövs metadata som man kallar för att tala om vilka medlemmar i den här federationen. Och på samma sätt när vi pratar inte bara inloggningsintyg utan också de här datat för elevinformation som ska skickas fram och tillbaka, så är det väldigt viktigt att veta vilka de här parterna är som kommunicerar. Så att från skolfondations sida säger vi att de som är medlemmar i skolfondation och vill utnyttja det fullt ut, de ska ju kunna också använda det för att man ska kunna lita på parterna i samband med datautbytet av elevinformationen då. Och rent praktiskt, nu håller vi på med en ny implementation. Jag vet att många av er som har lämnat metadata till skolfondation tidigare, ni har ringt. Och det är det som gäller fortfarande idag. Det är jätteviktigt att man får till det här så att man verkligen vet att det är den aktuella kommunen som har lämnat sitt metadata. Och då har vi motringning och massa krångel. Vi kommer sätta upp ett snyggare gränssnitt här under våren. Och då har man en knapp som heter ladda upp metadata. Då menar vi egentligen Samuel metadata för alltså själva inloggningsintyget. Och jag ser då framför mig att inom inte allt för lång framtid så gör man då på det sättet att ja, då får man fixa en till knapp och säga att det här är för inloggning, alltså Samuel, och det här är för SS 12000 metadata. Just för att underlätta att man kan lita på parterna som finns här och utbyter information, att huvudmannen som kopplar upp sig verkligen är huvudmannen. Så att det är väl hur vi ser skolfederation kommer in i det hela. Och i denna lilla korta inledning, bara för att reda ut vad är vad, så vill jag då avsluta med att säga att tack så mycket till Sambruk och alla som har jobbat, Bengt och Max, och alla som har jobbat med att ta fram den här klienten. Och väldigt viktigt att säga att klienten som sådan, det är alltså Sambruk, det är inte skolfederation som är huvudman för den här klienten. Det var ett försök bara att reda ut vad är det för något vi ska prata vidare om idag. Tack så mycket Staffan, det var väldigt intressant. Jag hoppas nu att åtminstone alla, eller de flesta av oss, vet lite mer om vad EGIL är. Då ska vi få höra om mer om SS 12000 och framförallt om nyttan med SS 12000. Så då hälsar jag Palle Girgensson från Pingpong välkommen upp. Tack så mycket, tack så mycket. Ja, får vi några bilder på det här också på gång. Sådär. Vi satt oss ett gäng som, eller framförallt leverantörer som jobbar inom skolbranschen. Och vi satt redan i kontexten SIS i en arbetsgrupp för helt andra saker och sa att det här behöver vi lösa. Vi behöver lösa att vi har en gemensam bild när vi kommunicerar mellan system. Tack så mycket. Är det högerpilen jag trycker på? Chansa på det. Vi provar när det är dags. Vi har en... det var det. Vi har olika verksamhetsprocesser i skolan idag. Vi har ett elevregister, vi har ofta någon sorts lärmiljö på något sätt.
Nu hittar jag, det kan ju se olika ut. Ibland så sitter då saker och ting ihop på olika sätt. Omdömesmodulen kanske ligger i elevregistret eller i lärmiljön eller så. Men om man försöker dela upp det i olika processer som skolan har och arbetar i, så tyckte vi det var viktigt att göra på det sättet. Om man vill bygga ett ekosystem som möjliggör att göra en ren ett omdömesverktyg som bara gör det till exempel. Då kan man se att man har de här processerna. Och så ska de försöka kommunicera med varandra om vad en klass är, vad en elev är, hur kopplar vi läromedel till en klass till exempel. Vem är betygsättande lärare? Och då har de flesta, elevregistren har ju full koll på det här, på mycket av det här. De vet ju hur det ska funka och de har en uppfattning om hur man ska kommunicera det här. Det är bara det att varje elevregister har ju sin egen idé om det. Och den är ofta lite underspecificerad och i vissa fall så från kommun till kommun, från skolhuvudman till skolhuvudman, så beroende på hur man knappar in det så blir det ändå olika. En del har mentorsgrupper och en del kopplar mentorer direkt på elever och det finns massa, det funkar dåligt. Och vi sitter här och konsumerar då den här informationen och det blir olika varje gång. Och vi förstår inte riktigt hur vi ska få till det här. Så vi satt oss tillsammans då, pingpong V-klass som är lärmiljöer. Vi hade IST och Tieto som står för de större bulken av elevregister. Närvaro, Time Edit och Nova Software. Ja, ni känner igen dem, schemaläggning likadant. Nova jobbar även med tjänsteplanering men det gör IST också. Så vi satt oss tillsammans och försöker få ska vi börja prata med varandra. Och vi gjorde det under SIS paraply. Och medlem i gruppen var då också Sambruk. Och några till, men framförallt Sambruk har varit väldigt aktiv hela tiden. Och hur ska vi lösa den här nöten? Hur ska vi ha ett gemensamt språk, en gemensam modell och hur ska vi kommunicera på ett vettigt sätt? Och då direkt när vi börjar berätta om det här så kommer ganska fort så här, den appar lite för fort, så någonting. Ja. Tänk er nu här då, en bild som jag tittar då, att vi har det som läromedel på det här. För det kom då Svenska läromedelsföreningen och sa, åh, det här vill vi vara med på. Men vi har ju knappt hunnit börja än. Jo, men vi vill vara med ändå. Så att ganska snabbt då, parallellt så drogs det en gång ett spår om att försöka använda den icke ens färdiga standarden till att koppla ihop även läromedel. Det förstår man ju en lågt hängande frukt. För när de här systemen redan idag pratar ju med varandra, som jag sa, fast de pratar med varandra på olika sätt, det blir liksom en många till många relation och det blir väldigt mycket, det är väldigt arbetsintensivt och därmed dyrt för slutkunden. Så tänker man sig att man kopplar på läromedel så förstår man att den faktorn multipliceras av hur många som finns. Dessutom så finns det där innan det här projektet nästan inga vettiga verktyg för att provisionera utan man får liksom ladda upp Excel-listor, det är i alla fall det vanligaste, med personnummer och allting rakt ut i molnet och så har man ingen aning om folk slutar att man rensar bort och så vidare. Och så kommer GDPR, lejonet och man det är inte så trevligt. Så det vi vill komma åt är ju att vi vill ha det så här. Vi vill att det här ska sitta ihop. För de tittar här så de där kanske passar ihop och de passar ihop. Men de där passar ju inte ihop till exempel. Men vi vill ju att det ska liksom sitta ihop som ett pussel så här. Och att vi pratar samma språk. Och helst de här läromedlen, de kan man haka på, just nu blev det på lärmiljö, men det kvittar, men att det finns liksom från det här ekosystemet så kan läromedlen haka på. Och det är liksom den här visionära bilden, det är dit vi vill. Och det är därför vi har hittat på det här, SS 12000 då, under SIS paraply. Och det är alltså en gemensam domänmodell för överföring av information mellan skolans processer. Det är det centrala, den här domänmodellen. Att en, och med domänmodell, det är ju kanske teknisk lingo, men det är alltså en modell hur saker och ting hör ihop. Grupper, användare, klasser, lärare. Varför är man lärare, mentorer? Och ännu mer, jag ska visa ganska snabbt schematiskt gå igenom väldigt mycket då. Här ser ni modellen, den är ju enorm. Här ser man knappt vad det står, men där är personen. Här är elevens koppling. Det här är inskrivningen, elevens inskrivning. Och sen har vi... ja. Det blir ju när man sitter och börjar skapa på ytan så visar det sig att skolan är ganska komplicerad. Mer komplicerad än de flesta. Så skulle ni ha den här domänmodellen för anställda i ett personalsystem, då skulle folk tro att ni var tokiga. Liksom. Men i skolan är det så här komplicerat. Vi vill också ha kommit fram till, inte bara den här tydliga modellen, utan också hur först över. Därför det var
ännu större problem nästan. Vi har nämligen haft en gammal standard från 2000 som heter IMS Enterprise. Och den har specificerat via XML hur man ska en sorts modell. Men den modellen var gravt underspecificerad och inte anpassad för svensk skola. Och sen var det bara filer som hur ska de föras över. Det var lika mycket jobb ändå. Så det vill jag också göra. Så det är liksom det som är klon. Sen så är det då hur det ser ut. Ja, då är det så här. Jag tänker inte. Det behöver inte så. Men jag vill bara så att ni förstår liksom här. Här kopplar man personen. Det är sånt här vi sitter med då på de här mötena. Så kopplar man en inskrivning här till en skolenhet. Här har vi studentgrupperna som kan vara klasser då och så vidare. Varför den ska fatta att det här är komplicerat. Här har vi då syllabus som är ämnena som har kopplat till Skolverkets läroplaner. Själva aktiviteten som man kan schemalägga. Ja, ni fattar. Det här är ju poängen. Vi vill ha glada barn. Det ska funka liksom. Make it just make it work. Det är det som är liksom klon. Men poängen är de här två bitarna. Hur för vi över informationen och att vi har samma språk för saker och ting. Det är SS 12000. Och hur kommer man då ihåg att det heter SS 12000, ni som var på internagarna? Sexy standard 12K. Då minns ni det. Ni kommer aldrig glömma det, eller hur? Det är klart. Tack så mycket, Palle. Jag tycker vi kör en applåd. Tappert kämpat med standarden så att alla vi kan bli bra pusselläggare, eller hur? Det är inte bara glada barn, det är glad personal också. Slippa hålla på och mecka med Excel-filer och bråka mellan olika parter. Så nu ska vi gå över till att titta på det här mer i praktiken. Och då hälsar jag Bengt Wellstedt välkommen upp från Ängelholms kommun. Han ska ge sig på att dema det de har gjort. Och med på scenen här är också Stefan Norberg från NOMP i andra änden. Så till vänster ser ni skolhuvudmannen och till höger här så ser ni tjänsteleverantören i det här demoexemplet. Och ni har till och med gjort verklighet av det, eller hur? Det är inte bara, här är det demo, men annars är det verklighet. Ja, vi försöker dema mot vår produktionsmiljö på NOMP från en testmiljö på Ängelholm. Ska vi se om det funkar? Så alla som sitter per länk och alla i salen, nu får ni hålla tummarna, för det här brukar ju vara svårt. Hej, ja, det hörs. Låter vill du ha klicken? Ja, för det första så måste vi ju då ja, det är fel dator, få liv i den men, här. Ja, just liksom. Detaljer. Är det liksom... Men den här sitter vi här, så det kanske... Ja, just det, ja. Men du vill köpa den. Ja. Det är lite... Som alla vet så demo är ju liksom... Finns inte någon sån demogud som ja. Alltid ser till att... Ingenting funkar. Någonting funkar. Nu ska vi se. Vad som händer. Ah, det är en sån. Ups, nu har jag. Kanske går bra utan klicken. Ja, ja tror vi. Har du den? Eller? Nej, jag la den där borta. Ja. Ja. Ska se vad som händer. Nu vill nej, den. Vi skippar den. Ja. Det kommer någonstans. Stäng ner den där bara. Ja. Okej. Då ska vi se hur det här går. Bengt Wellstedt heter jag. Jobbar till vardags i Ängelholms kommun. Ja. Med IT-frågor i största allmänhet. Ja, jag heter Stefan. Kommer ifrån ett läromedel som heter NOMP. Som är ett matematikläromedel för grundskolan. Om det är så att någon... tänker gå den här internet vad heter den skolfederationskursen så råkar det vara jag som håller i den också för det mesta i alla fall så att ja då får man höra på mig en hel dag i sträck. Då ska vi se här. Ängelholms kommun är en typisk lite mindre svensk stad med ungefär de här förutsättningarna. Vi var ganska tidigt på de här det som sen kom att kallas för digitalisering med automatisering av användarhantering och sånt. Vi var rätt så tidiga på, men inte först ute med skolfederation, men EduRoam var vi kommun nummer 2 i Sverige att rulla ut över hela linjen. Ja. När ryktet började gå om att kunna provisionera tjänster och läromedel och sånt där, så var vi väldigt snabba på det. I alla fall, vi sprang direkt på den. Så att vi var väl med på de här första mötena där vi kom fram till en del av de här sakerna som Stefan pratade om.
Ja, kort om NOMP. Det är ett gratis läromedel som alla barn i Sverige får använda utan kostnad. Det som vi tar betalt för är möjligheten för en lärare att kunna ge självrättade diagnoser, till exempel från Skolverket. Deras diamantmaterial har vi digitaliserat och helt självrättande. Följa upp på grupp- eller individnivå och ge läxor och sådär och lopa in föräldrar. Det är vår affärsidé. Och det är över 100 000 elever som använder NOMP idag med en betalande lärare. Och givetvis så kan man logga in med Skolfederation eller Office 365 eller Google. Och uppgifterna på NOMP, de är algoritmgenererade allihop. Alltså vi sitter inte liksom och författa så här, 3 plus 8, det är bra 10-12-övergångsövning. Utan vi skriver en algoritm då, som genererar både textuella och liksom talbaserade uppgifter med eller utan bildstöd och vad nu det kan vara, så att läraren får kraften att dels ge varierat material till eleverna och dels kunna skräddarsy hur de här ska presenteras för användarna. Och vill man ha mer information så kan man titta där. Det är väl nästan exakt ett år sedan i Helsingborg faktiskt, av alla ställen, så var det ett litet möte där folk var intresserade av det här som dök upp. Någon där var det som formulerade en fråga. Och den fångades väl lite grann upp. Sambruk var där till exempel. Och tog den där frågan på allvar. Startade ett projekt. Det formades till ett ganska fullgott projekt så att säga med alla bitarna. Och det är jag oerhört tacksam för. Sånt är jag jättedålig på. Men vi var med från Ängelholm i alla fall hela vägen där och liksom gav vår huvudmanna input i processen. Och det var många andra som var med och det var ett jätteroligt sätt att jobba på där liksom alla möjliga förlag och andra kommuner bara bidrog så att säga utan att förvänta sig någonting egentligen tillbaks, mer än att det förhoppningsvis blir något som funkar så småningom. Och alla beslut, till exempel så den här Palles karta, den var ju inte så där busenkel att liksom fatta hur den funkar, om man säger så, utan det var ju liksom, vad är det här för någonting? Ingen aning, vad är det här för någonting? Ingen aning. Så fick man ju liksom då enas om, ja men det betyder nog något sånt här, och så var det en massa sådana beslut, ja men det där har vi ingen nytta av, så det skippar vi. Så att mycket handlar om att, så att säga, ringa in vad behöver vi verkligen för att kunna göra det här jobbet. Som är att provisionera konton, ja. I det här fallet. Det var inte hela, jag menar, vi jobbar ju inte med hur vi bokar rum till exempel i det här problemrymden. Nej, det är jättemycket med ISS 12000 som liksom inte behövs här. Och det var liksom viktigt att ringa in det vi faktiskt skulle använda. Ja, och svaret på det här blev Egel då, som ni har hört redan innan. Och som Staffan var inne på så är det lite olika saker då, som man kan hålla reda på. Dels så är det själva det som man kan kalla för Egel-specifikationen då, som är den här delmängden av SS 12000 som Bengt pratade om. Det här med okej, vilka fält ska vi skicka från den här standardklienten till den här, som då är nästa punkt, och Egel-klienten till den här Egel-kompatibla servern då, eller vad man ska kalla det för då. Hos läromedelsleverantören då. Och där har vi ju som sagt en referensimplementation då från Sambruk som är open source. Och den förvaltas och utvecklas av Sambruk. Och så sen så är det upp till läromedelsleverantörerna då att göra en server som funkar med den helt enkelt. Och då kan man säga att man har en sån. Just det, och det var ju egentligen först när det dök upp en sån på banan. Därför att en sån här, vad ska vi säga, överföringsteknik, den funkar ju liksom inte om bara den ena ändan finns. Det är liksom en sladd som bara har den ena sorts kontakt. Det är inte riktigt användbar. Men plötsligt så dök då en server upp på banan. Tada! Och då kunde vi plötsligt börja testa det på riktigt. Och då hittade vi naturligtvis ytterligare diverse saker som man behövde finjustera. Men det är gjort. Och vi känner väl att det i princip funkar riktigt bra nu. Just det. Så här ser det ut, vad är Staffan inne på också. Det har ju liksom inte funnits något bra sätt att göra det här på innan. Utan någon, ofta någon stackars lärare ute på skolan sitter och skriver ihop Excel-filer och mejlar och har sig. Har pratat med alla möjliga läromedelsförlag och så om detta. Och jo då,
de tycker att det är ett lika stort problem som vi. Så att det är verkligen någonting som behöver en lösning det här. Och med Egil då så funkar det så lite kort att som läromedelsleverantör så går man med i den här federationen. Och sen så säger man här är min server. Och då kan vem som helst som är deltagande huvudman i den här federationen ladda upp data då. Sen om de vill det eller inte, men rent tekniskt så finns det inga hinder. Jag som läromedelsleverantör behöver inte konfigurera någonting mer, utan jag sätter min federerade Egil-server i produktion och sen så presto, så är det bara att vänta tills det börjar rasa in elever mer eller mindre. Sen så behöver man ju kanske lite avtal och sånt på plats, men det är så det är tänkt. Och huvudmannen styr ju såklart vad den skickar och så. Ja, i princip så är det så att man talar om för Egil-klienten att du ska skicka klass 7A till NOMP. Och så trycker man på enter. Och då gör den det. Och när jag gör precis samma sak imorgon så skickar den de som går i klass 7A imorgon. Och när jag gör det dagen därefter så skickar den de som går i klass 7A den dagen. Och har det kommit till någon och slutat någon så skickas de korrigeringarna automatiskt. Det vill säga, och gör jag det där varje dag eller varje timme eller varje vecka så kommer jag hela tiden att underhålla innehållet av personer i tjänsten där borta. En annan liten effekt som jag förstår att läromedelsförlagen kämpar med, det är liksom vad som egentligen finns här borta. Och då tycker jag ju att det har inte ni med att göra överhuvudtaget, utan det här Egil-klienten blir som en kontakt. Liksom, plugga i er sladd här. Så här ska den funka. Sen behöver inte ni fundera så mycket på hur liksom grejerna kommer dit. För att det är egentligen vårt bekymmer. Det där är väl önsketänkande kanske. Men det är så det ska funka när det funkar som det ska. Ja, och lite teknik då kan man säga. Att som sagt, autentisering mellan de här värdena, klienten och servern, sker med digitala certifikat, och det är mutual authentication, ömsesidig autentisering då mellan servern. Så servern tar reda på att det är en godkänd klient och vem det är som släpper in. Den släpper in eller inte släpper in. Och klienten vet att den skickar till rätt läromedelsleverantör. Och här nere är ju skolfederations roll då, som tillhandahåller den här katalogtjänsten då, som aktörerna är medlemmar av, så att vi vet att det här ekosystemet är säkert. Demoguden. Eller hur? Nu, bara så att ni vaknar. Ja. Så, då ska vi köra lite demo här. Här har vi en liten, vad ska vi säga, sandlådeskola. Några elever, de har fyndiga namn. Där är två stycken skolenheter med skolenhetskod. Där är ett toppobjekt. Här är tre stycken mattegrupper. De där två kommer jag att skicka till Stefan. Om vi tittar i dem. Titta, det funkar. Så ser vi att de första sex eleverna är med där. Och de andra sex eleverna är med där och en lärare i var grupp också. Nu får Stefan berätta lite om NOMP. Är vi fortfarande inloggade där eller? Ja. Det som ni ser nu, det är lärardelen av NOMP. Och här har vi, jag laddar om den här för säkerhets skull. Här har vi alla funktioner för att synka in klasslistor och jobba med ge uppgifter till. Jag tror inte att vi är inloggade längre. Måste nog. Den här utgråd. Ja, men där är inga. Ja, det är därför. Den är tom. Ja, tack. Men. Så, ska jag berätta för dig hur man gör? Ja, tack. Det har jag varit med dig. Så här är det då, att när man ska synka in elevgrupper på NOMP som lärare så kan man ta dem via Google Classroom eller man kan synka med ett SS 12000-register. Och i det här fallet så ska vi visa hur man gör. Här har vi elevlistan. Det finns inga anslutna elever till den här läraren. Den här läraren har en licens för en viss skolenhet nu att undervisa liksom matte med NOMP. Och det Bengt ska göra nu då, det är att skicka över information till
NOMP så att vi kan läsa in de eleverna i läroverktyget. Mm, nu ska vi se här. Det är alltid så kul med när man kopplar in projektorer och sånt. Nu börjar vi på riktigt här. Sudo apt... Nej, eller hur? Det här är alltså en konsolapplikation. Där finns inga fräcka gränssnitt eller något sånt där. Utan, och tanken är att den ska köra som en schemalagd process. Man konfigurerar den här och så som Bengt var inne på så snurrar den här varje dag eller varje vecka. Så till att elevinformationen hos leverantören är uppdaterad. Så vad jag gör nu det är att jag kör den första synken. Nu är NOMP tomt. Det är den 20 augusti skolan börjar. Och den berättar lite grann vad den gjorde här. Vi kan ju, alltså det är ju faktiskt nästan begripligt här i alla fall. Den skapade en organisation. Den skapade en skolenhet. Den skapade 12 elever. 2 lärare. Employment. Det behöver man inte fundera så mycket på. Lärarna jobbar på skolan. Ah, ja. Det är något sånt. Ja. Och 2 elevgrupper. Ja. Och vad hände i NOMP? Ja, precis. Så nu var den där gråa knappen som jag blev så förskräckt över. Som förhoppningsvis då inte ska vara grå längre om vi refreshar det här. Så. Så där, titta. Tjuff. Synka med elevregister. Och då kan jag säga, okej. Okay, vilka klasser vill du synka över? Ja, men jag tar båda där. Och så, sen så kör vi då. Synk. Skapades 2 grupper. De har den här ikonen. Det betyder att de kommer ifrån elevregistret. Puff. Eleverna är hos läraren. Läraren kan ge läxor och diagnoser och köra igång. Ja, fantastiskt. Så var det med det. Enastående. Tänk vad vi har gjort. Och det här är produktionsmiljön på, hos oss. Vi kan... Ja, det är inte slut än. Nej, hur? Men tack. Nu händer detta att i grupp, mattegruppen 1 då, de är inte så där jätteförtjusta i den här matteläraren då. Så där är 2 elever som slutar i den. Den här läraren är ganska populär. Ska vi se, var det 6:an och 7:an som slutade? Nej, det måste vara 7:an. Ja, skitsamma. Vi tar 7:an där. Sen var det ju så att det blir fel här. 1:an heter ju inte test 1 i förnamn. Och inte elev 1 i efternamn. Utan 1:an här heter ju faktiskt Lisa i förnamn. Och... Elevsson i efternamn. Och skulle kunna byta användar e-postadress också. Det som identiteterna i EGL handlar inte om personnummer eller e-postadresser eller namn, utan vi alla objekt i EGL har långlivade identiteter då, som är sådana där GUID, lång bokstavssträng då, som aldrig förändras, som oftast finns då i källsystemen. Nu är det dagen efter och nu händer den här saken. Exakt samma kommando med exakt samma config-fil och sånt där. Yep. Jag bara trycker på enter. Ska vi se om det händer någonting? Ja, vänta lite. Ska vi bara se vad den säger här. För den säger faktiskt lite kul saker här. Copy betyder att ingenting förändrades. Här ser vi att 9 elever är oförändrade. 1 är uppdaterad. Det var Lisa 2 är där, va? Borttagen. Förlåt? Lisa som blev. Det var Lisa där, ja. Och 2 är borttagna. Och man kan också säga att 1 av grupperna har förändrats. Så vad hände i NOMP? Yes, då ska vi titta. Då synkar vi igen. Tjuff. Så tittar vi om det finns någon Lisa i listan. Där har vi Lisa. Och vi kan ju titta även på, vi tittade inte sist på gruppinnehållet, men där kan man ju titta på medlemmarna i den här gruppen. Ser att jag behöver förstora det här fönstret. Så, ja. Men det försvann 2. Jag tror jag la till fel. Eller en som redan fanns i grupp 2. Där. Men 2 försvann ur grupp 1 och så vidare. Ja. Då tycker jag vi applåderar igen. Ja.
Och om vi nu ska, om vi nu ska liksom löpa linan ut här, och så är vi i juni. Vad händer då? Jo, då slutar ju inte lärarna dock, för att det vill jag inte av någon anledning. Men eleverna. Och samma sak igen där. Nu så har vi rätt mycket på delete, om jag inte är helt fel på det, va? Mm. Just det, och då ska vi se till att grejerna försvinner ur läromedlet också. Mentorskap avslutas för 10 elever. Puff. Där försvann de. Ja. Och om nu Lisa Elevsons föräldrar ringer och säger var, vilka tjänster är Lisa egentligen med nu, så kan vi helt lugnt som huvudman stå här och säga att ja, hon är i alla fall inte med i NOMP. Just det. Fast det skulle ju aldrig hända i praktiken. Nej. En applåd till. Ja, jag ska säga också att den koden som vi har tagit fram på NOMP, den har vi även delat med oss av till Libro Majema, och om det är fler som är intresserade av den så kan man diskutera med mig helt enkelt. Ja, det var inte mycket mer att säga om den sliden, va? Nej. Utan som sagt, jag finns på den här mejladressen, stefan@nomp.se, och Bengt, han finns på den där. Så det var allt. Tack för tack så mycket. Tack så jättemycket, Bengt och Stefan. En applåd till. Nu behöver vi byta mickar här på talarna så att alla kan få sträcka lite på sig. Ni där hemma hinner en snabbis till köket, eller om ni inte sitter hemma så jobbets kök. Så medans Åsa drar igång våran dator. Det här är ju lite som... Du tänkte säga något, eller? Jag tänkte introducera er om det går bra. Ja, absolut. Då börjar vi igen. Nu hälsar vi två personer från Liber välkomna. Det är ju en annan tjänsteleverantör. Och det är Tobias Buckman och Jonas Dahlqvist. Så får ni säga vem som är vem helt enkelt. Ja, välkomna. Tack. Först skulle jag säga, det här är ju lite som Staffan och Bengt, alltså, som stod här uppe, om ni minns det programmet. kul att vara här. Vi är som sagt från Liber, ett av Sveriges läromedelsförlag. Så vi är tjänsteleverantörer i den här skim-landskapet. Jag heter Jonas, kommer från säljsidan. Tobias. Jag tror inte att jag har fått mig. Hörs jag eller? Nej. Ja, det har ju nu funkar det. Underbart. Teknik, fantastiskt. Jag heter Tobias. Jag jobbar som UX-designer på Libe. Ja, och vi ska ta vid lite granna efter Staffan och Bengt här. Stefan och Bengt. Och prata om... något som inte finns än men som är på gång, en slags tilldelningscentral. Och vi ser det lite grann som att Stefan och Bengt, de har ju byggt en slags kontoprovisioneringsfabrik som vi kommer ha jättemycket nytta av som tjänsteleverantör. Någon på ett läromedel, vi har många läromedel. Vi har en utmaning i tilldelningen efter att kontorna är provisionerade. Och det är det som vi ska prata lite grann om. Trycker man på den. Jag trycker på den där. Och då försöka sätta landskapet lite grann om varför behövs en tilldelningsfabrik. För man,
man kan ju känna lite grann att den här maskinen som ni har byggt, den kanske räcker, men den gör inte det. Och då, liksom om man tar en normal införsäljning för Liber, här Anders sitter här på från Liber som är en av våra säljare. Han går ut till en skola eller till en skolhuvudman och kommer överens om ett upplägg där skolan eller skolhuvudmannen för flera skolor ska börja använda digitala läromedel från Liber. I de flesta fall så är det ju det här upplägget, det kommer att vara merparten av ämnen, det är flera stadier, det är ett antal undervisningsgrupper i ett antal skolor som ska ha de här läromedlen. Efter att vi är klara med upplägget med kunden så sker en leverans i maj. Alla licenserna för alla läromedel finns tillgängliga för kunden, men de är inte tilldelade till eleverna än. Utan man kan se det som att pallen med böcker är körd till centrallagret, men vi har inte stoppat in dem i klassrummen än. Utan de måste tilldelas, och det är svårt att göra innan terminen drar igång och man vet vilka elever som finns i vilken klass. Att vi är inte riktigt redo under våren att göra den här tilldelningen. Och det här kan ju, just det, jag har Bengt här också. Där. För hur svårt kan det här vara? Det är liksom en fråga som man kan ställa sig, som vi också har ställt oss, skulle jag säga, på Liber. Men efter att ha varit igenom ett antal kommunaffärer där vi har levererat till tusentals elever och där det har varit en portfölj av många ämnen, så har vi insett att det är en ganska tidskrävande uppgift att göra den här tilldelningen. Dels den första tilldelningen, men sen också, som ni visade, ja, men det slutar elever, det kommer till nya elever. Det måste också hanteras. Och det är utvecklingen av den här lösningen för att underlätta tilldelningsmomentet som vi ska prata lite grann mer om. Och det är under utveckling, det är ingenting som finns än. Vi träffar så många användare både på huvudmannanivå och på skolnivå som möjligt för att få input till hur det här gränssnittet för tilldelning ska se ut. Och därmed lämnar jag över till Tobias. Ja, för att såklart är det svårt just nu idag och det ska vara enkel. Och då är frågan, vad är enkel egentligen? Och när vi tittar på det så har vi gjort en liten resa från att tilldela en licens, en enskild licens till en enskild person, till en individ. Och det har ju vissa krav. Men sen händer någonting helt annat så snart man börjar att tilldela många, många, många licenser till många, många, många personer. Och då plötsligt har man helt andra förutsättningar och någonting som är helt lätt att gå snabbt för en person tar väldigt mycket tid och är väldigt jobbig när man gör det 700 gånger innan ett skolår börjar. Så frågan för oss är, vad är det egentligen? Vad måste vi göra för att kunna göra saker enkelt? Och jag är ingen teknisk person, jag är en designmänniska. Och jag tänker lite så här. Först och främst måste det vara väldigt lätt att förstå vad som händer. Det går inte att ta 15 olika utbildningsomgångar för att fatta hur man gör och hur man inte gör fel. Sen är ju tid en väldigt, väldigt viktig aspekt. Och någonting som vi på designsidan kallar för feltolerans. Även om någonting går fel under processen, hur gör vi så att det inte blir något väldigt stort problem för en lärare till exempel som står i klassrummet och vill använda sina digitala läromedel för första gången? Och då har vi tagit fram lite förslag och jag tar med mig en trådskiss på hur kan någonting sånt se ut. Och vi som läromedelförlag, vi börjar ju kanske inte så överraskande på nu har en skola köpt en massa läromedel. Vad händer härnäst? Och som det ser ut när man tittar på en typ individperspektiv, då händer ungefär det här. Man har fått ett läromedel och man säger ja, den här boken eller vad någon jag har köpt vill jag se till att det kommer ut till alla elever.
Men vi vet ju som förlag ganska lite om hur en skola ser ut rent datamässigt. Så det betyder att vi måste börja med att få in alla användare i vårt system. Och det tar ju tid. Så har de också olika roller, och det kommer ju framöver bli fler och fler roller med olika människor som har olika ansvar på olika steg. Så vi bygger ihop en fin liten lista med användare. Men det räcker inte, för då hänger vi fortfarande kvar på en individ, en licens. Men för att kunna göra det enkelt måste vi komma ifrån att tilldela licenser till individer. Det är mycket lättare att säga en viss undervisningsgrupp eller en klass ska få en viss läromedel. Som betyder att vi då måste definiera i vårt system också hur ser en klass ut eller hur ser en grupp ut. Så vi måste få allt detta ihop också. Och bara då är vi i en situation där vi kan säga ja, 7A ska få en mattebok, och då kan vi dela ut det ganska snabbt. Men den här manuella processen, som vi alla vet, håller inte. En del för att ju fler användare vi har, desto mer tid kommer det ta att lägga in alla användare. Dessutom, ju fler användare vi har, desto fler grupper har vi antagligen också. Så det måste hanteras. Och så blir allting bara större och större och större. När vi jobbade med det här, då var det intressant, för vi som leverantör, vi måste ju kunna hantera en enskild köp eller också en hel klass eller en skola. Så vi tittade lite på båda och. Och det var ju då, säger, vad händer då när man har någon slags API-integration där mycket information redan finns på plats? Och det är rätt kul faktiskt, för då slipper vi hela delen i mitten. Och vi kan bara välja läromedel och sen kör vi typ rakt över till vem ska få det. Och det betyder också att vi kan ändra under skoltiden. Finns det någon förändring i en skola, då behöver vi inte gå in och lägga om någon licens. För om någon slutar i 7A, då kan vi ta bort den. Och kommer en ny elev in, då kan vi lägga till dem. Och då behöver skolan inte ens komma till oss för att hantera den här situationen. För vi har ju, de har ju sagt vilka grupper som finns. Och såklart så den här gruppen får rätt licens. Så då får vi förhoppning att göra det snabbare, enklare och helt enkelt bättre. Och mer feltolerant. Och det här är ju liksom, bygger ju på kontoprovisioneringsmaskinen, men steget som måste till efter att kontorna är provisionerade, det är att hitta ett enkelt gränssnitt där en administratör hos en skolhuvudman eller hos en skola kan tilldela från en portfölj av läromedel till undervisningsgrupperna. För den tilldelningen är, som vi ser det nu, svår att automatisera. Där behövs det en människa som gör den. Exakt. Och som vi var inne tidigare på, finns det ju så olika, många olika situationer i en skola, i olika kommuner och så vidare. Och i slutändan är ju en fråga för varje skola, hur enkelt blir det i slutändan? Och det fick vi titta på lite grann här också. Och det är förståelse. För en så infrastruktur med Skim och Egil, det kan man driva väldigt bra från en slags hög upp nivå. Men när vi börjar prata om tilldelning eller saker som händer i klassrummet, då är vi väldigt beroende på information från själva skolor och lärare. Och det vi har gjort hittills är ju att vi pratat med kommuner, alltså hur ser det ut, och var väldigt spännande att se att det ser väldigt olika ut för kommuner. Och sen, för att göra det lite svårare, finns det ju såklart många skolor i en kommun. Och sen i varje skola igen, då finns det så massor med individer som har åsikter, som har vissa föreställningar hur deras verksamhet ser ut. Och vår nästa steg är att validera att våra idéer funkar för varenda individ i en skola.
Och då ska vi gärna ha mer feedback och mer insikt i hur skolor och lärare och till och med elever jobbar idag och framöver för att kunna testa tidigt, hålla våra idéer och göra dem det egentligen enklare för alla som är inblandade i det här verksamheten. Mm. Så liksom, vi är mitt inne i utvecklingen av den här tilldelningscentralen. Då. Vad vi har lärt oss så långt och lärt oss under hösten här när vi har levererat utanför den här kontoprovisioneringsfabriken, det är att ja, men vi som förlag behöver vi ha en mycket bättre förståelse för liksom det digitala landskapet ute hos skolor och hos huvudmän. Ett förlag har ju normalt bara behövt bry sig om att göra böcker och sen så ringer man på Snord och så kan man leverera det. Men så är det inte längre. Vi måste bygga kompetens mycket bredare inom IT. Och kundservice kommer bli allt viktigare, och det är i bred bemärkelse dels att vi har en kundserviceavdelning, men vi behöver liksom i dialog med våra kunder titta på hur vi gör en leverans av digitala läromedel. Och en fråga som vi har insett, men den är ju jätteviktig och som vi har pratat lite med Bengt om, det är namngivning av undervisningsgrupper. För är inte den standardiserad så kommer det att bli ganska spretigt när man importerar från Extens eller Procapita. Det kommer finnas massor med 7A och det finns, ja, Bengt hade något exempel på Solstrålen hette någon undervisningsgrupp, och då är det ju liksom svårt att veta vilket läromedel ska Solstrålen ha. Så att tillsammans med huvudmännen titta på hur namnger vi våra grupper. Sådana frågor kommer att bli viktiga för att det här ska gå enkelt att rulla ut. Och titta på vem hos skolhuvudmannen i skolan är det som faktiskt tilldelar de här. De rollerna finns inte idag i många fall, utan det är också något som vi behöver säkerställa att vi är överens om med kunden för att det ska gå smidigt att rulla ut. Så liksom en bredare förståelse för hur man arbetar på skolan, inte bara i klassrummet utan även liksom på rektorsexpeditionen. Och med det sagt, så som Tobias sa, om någon är intresserad av att vara med på ett hörn här under våren här och vara testpilot på, när vi utvecklar vår prototyp här, så hugg gärna tag i oss så är vi jättegärna med. Det går jättebra, du måste bara ha en mic så att du hörs via länk också. Nu kommer micken. Ja, Palle då, som satt med standarden här. Jag tänkte just på namngivningen av grupper. De borde kunna heta 7A. Det ni vill veta är ju vilket ämne som 7A har i just den här kontexten. Egentligen, det är väldigt viktigt att inte fastna i den gamla nomenklaturen att det är namngivningen som styr ämnet, utan det ska faktiskt vara tydligt attribut som är kopplat till Skolverkets läromedel eller läroplaner och så vidare. Att det hela vägen hänger ihop, och det är det som standarden gör. Att vi inte sitter kvar i det gamla tänket, tänker jag. Jag reagerar på den. Men det som är, om det finns tre parallellklasser 7A så måste vi veta, och skolan måste veta, vilken 7A är det här? För att de flesta av våra läromedel nu innehåller ju funktionalitet där en lärare delar ut prov till sina elever. Så att det måste vara en sammanhållen grupp med rätt lärare och rätt elever. Det är rimligt att man inte har flera 7A i samma skola. Det håller jag fullständigt med. Det blir väldigt konstigt. Och även för en skolhuvudman kan det vara vettigt att attributera namnet för att det ska vara hanterbart med att det här är skola A's 7A och det här är skola B's 7A. Det är rimligt. Men ja, att man ska namnge undervisningsgrupperna specifikt med matematik för att man ska förstå att det är matematik som ska föras. Det är viktigt att vi kommer ifrån det, tänker. För så fungerar det ju idag. Att man ska titta på koderna och hitta tredje till femte tecknet, det står MA, då betyder det att det är matematik och sådana dumheter. Det är ju det vi vill ifrån. Och det är ju absolut, det vi tittar på är ju båda, var befinner vi oss om ett år kanske? Och då behöver man det hjälpt kanske lite längre fram. Och sen om lite längre fram, då är det bara så att det inte behövs längre, för det finns ett annat sätt att få kontext på vad man tittar på. I slutändan är det ju kommunikation mellan den som lägger till information i ett system och den som måste bli aktiv med det och göra någonting baserat på informationen. Och då är det i dagsläget oftast namngivning. Men som du säger, längre fram
kommer inte ha lika stor betydelse. Så kan det vara. Med Egil så har man möjlighet att beskriva precis ett ämne liksom, till exempel. Så då skulle ju redan, när man använder Egil behöver man ju inte vara, ja, så. Ja, det är jättebra. Vi pratar mer på kaffet. Ja. Ja. Standardisering i praktiken, eller så här gör vi. Då tackar vi Tobias och Jonas med en jättestor applåd. Vi ska alldeles strax fortsätta. Det är bara en mix som ska på. Och ett bildspel som ska fram. Vi har 70 stycken som hänger med via webbsändningen, har jag sett. Så att ni här inne vet det. Och enligt anmälningslistan så var det allra mest skolhuvudmän. Så ni vet att ni har goda, ni som är skolhuvudmän vet att ni har goda kollegor från andra skolhuvudmän med här idag. Som ni kan fortsätta prata med. Och apropå skolhuvudmän, om man tänker på hur modellen ser ut då, med Egil-klienten på den sidan och Egil-servern på den sidan, så hörde ni ju nu Liber som är på den sidan och vad som händer senare i kedjan. Men nu ska vi backa tillbaka till den sidan som är alltså skolhuvudmannasidan, den som Bengt företrädde förut. Och nu har vi istället Claes-Olof Olsson från föreningen Sambruk som ska beskriva mer om själva Egil-klienten, den som skolhuvudmännen behöver. Välkommen Claes-Olof. Så, ja, det är ju trist att behöva börja med att berätta vad jag inte ska berätta om. Men jag tycker att Stefan och Bengt gjorde en alldeles förträfflig beskrivning av vad Egil-klienten är och gör. Så jag tänkte egentligen gå lite bakom själva tekniken här. Jag jobbar för föreningen Sambruk och har gjort i väldigt många år. Jag har en dubbel utmaning. När vi planerade det här föredraget så hade vi 15 minuter på oss och det var inte jag som skulle hålla presentationen. Men jag ska försöka slippa bli utburen av Eva på 10 minuter istället. Och som tur är så har jag jobbat väldigt länge både med föreningen Sambruk och med själva projektet. Så att lite av det här kommer att bli viss upprepning vad både Bengt och Staffan har sagt. Men eftersom vi befinner oss i skolsammanhang så vet ju alla att repetition är inlärningens moder. Eller hur? I bästa fall funkar den också. Det gör man inte heller. Nu kör vi här. Så. Kort bakgrund, även om som sagt Bengt pratade om det här. Vi gjorde en proof of concept, eller vi och vi. Välstedt och Välstedt tillsammans med Skolfederation och Natur och kultur bevisade att det här funkar på riktigt, så att säga. Och var gång jag lyssnar på Palle så tycker jag det är så mysigt när han beskriver att vi var några leverantörer som satt oss ner tillsammans med SIS och så blev det en standard. Från föreningen Sambruk som min sida så har vi hållit på i nästan 15 år och slitit med de olika systemleverantörerna mer eller mindre ovilliga att komma till en öppen publicerad standard. Men tillsammans med SIS, Palle och alla de andra systemleverantörerna så har vi ju nu faktiskt en standard för informationsutbyte. Och det var mycket det som var nyckeln, plus att det här gänget satt igång och bevisade det tekniskt. Vi var med från början och jag försöker i alla lägen säga att det var vår förtjänst att det kom till. Vi har drivit slitet med frågan i alla fall längst av alla i det här. Och sen som Bengt var inne på för ett år sedan knappt i april så kom vi till att Föreningen Sambruk och Internetstiftelsen har arbetat tillsammans i flera olika projekt och uppdrag, och tillsammans med Skolfederation inte minst så träffade då vårt koncept för att samarbeta just projektidén. Hur ska vi nu skala upp det här till
en fungerande provisioneringstjänst för grupper. Och det var den här lilla samlingen då som skickade in det här som en idé. Vi tog då från föreningen Sambruk och samlade ihop det här och formulerade till en konkret beskrivning så att alla förstod problemet, även om de flesta visste det. Och vi kunde också beskriva ett förslag på hur vi skulle genomföra det. Och det här gjorde vi alltså då sommaren i fjol, som var väldigt varm och god, så att alla kom tillbaka i augusti fulla av energi och satt igång med utvecklingsprojektet. Det här är de 9 kommuner, de här är 5 som var med och finansierade. Staffan Hagnell fick loss pengar härifrån och 4 av de större läromedelsförlagen var med och satt faktiskt pengar i det här, och som visar ju att läromedelsförlagen behöver det här konceptet minst lika mycket som skolhuvudmännen. Och sen var vi ett helt gäng här. Vi har en liten men väldigt duktig konsultfirma i Lund som heter IT Informa som ställde upp och jobbade vidare på det som Wellstedt Junior hade byggt en gång i tiden. Och per den 1 oktober så hade vi en färdig fungerande klientapplikation. Och hur det ser ut, som sagt återigen, har ju Bengt och Stefan visat. Det är så här det gröna som man ändrar i, och det här visar vad som händer så att säga. Det viktiga är ju egentligen de här bitarna, det fungerar. Även i demomiljö, det tycker jag är det absolut bästa testet för att det här är en stabil applikation. Man har flexibilitet här, och det viktiga framförallt som också Bengt och Stefan visar, kommunikationen är säker, det är alltid uppdaterat. Om någon kommer och frågar, finns min juniors information kvar hos någon här, så kan man vara säker på att har man kört det här så är det uppdaterat. Det finns bara det som ska finnas. Istället för de här listorna som alla skolor, så vitt jag begriper, har slitit med idag, och även på då leverantörssidan för att få in det hela. Det här skulle ju vara mer elegant, och det här kom ju redan i diskussionen i fjol, att det är ju inte alla som är så pigga på att sitta och redigera en C++-kod i en texteditor och någonting sånt. Va? Bengt är en fena på det, och det finns fler ute i bland landets skolor, men det är naturligtvis att föredra att man har ett sånt här webbgränssnitt med pull-down-menyer man kan välja och så vidare. Som projektledare var jag extremt hård med att vi hade ett avgränsad tid, vi hade en avgränsad budget, vi skulle ta fram det som vi hade förutsatt oss, vilket vi gjorde. Men som sagt, detta är ju naturligtvis idé om version 2, att man ska kunna göra det här. Vi byggde en mockup som vi visade på internetdagarna, så vi vet att vi kan göra det här på rimliga pengar, och vi har idéer utom om finansiering kring det hela. Men som ni vet, aptiten växer ju medan man äter, så det kommer ju komma upp mer behov, och vi diskuterar med ett antal kommuner redan att ja, men vi har inte elevregistret i en LDAP-katalog. Vi vill ha det här i generiskt från en annan större eller mer känd databasleverantör till exempel. Vi vill inte ha det här i en open source miljö, vi vill ha det i vår gamla kära Windows miljö och så vidare. Och naturligtvis kan man ju också säga själva provisioneringen av elevkonto som en generisk tjänst. Göteborgsregionen har funderingar på en digital licenshantering på samma sätt. Vi har varit och är i dialog med Skolverket inför deras digitala nationella prov som kommer att presenteras lite senare. Och det finns ju flera olika kommuner som har tagit fram egna eller anammat så kallade elevportaler. Den här Arena för lärande är Alingsås portal som dessutom fick pris i förfjol. Så när man kommer till allt det här då, nu vill vi vidareutveckla det som är gjort. Vem ska göra det? Ja, det finns ju ett gäng idealister, eller de som känner väldigt starkt för det här med open source.
där man säger att alla kan bidra. Någon har tagit fram någonting, alla kan bidra till det här. Min fråga är, många frågor är det någon som verkligen vill göra det? Är det någon som kan göra det? What's in it for me? Finns ju hela tiden den här frågan. Och till slut kanske det slutar med att det är ingen som gör. Man kan välja den andra ytterligheten, nämligen att man köper en licensierad produkt. Och då vet man ju att någon, eller just denna någon som äger produkten, kommer att vidareutveckla det. Men man vet inte riktigt när och till vilka pengar. Så därför så har ju Föreningen Sambruk sedan väldigt lång tid tillbaka tagit fram ett samarbetskoncept, som jag visade den ena delen här, där vi kan göra det tillsammans. Någon måste finansiera utveckling, förvaltning, support och så vidare. Och vi har ett koncept för att göra det. Och det är inte som vissa har trott i begynnelsen, att Föreningen Sambruk är som vilken annan leverantör som helst som tjänar pengar på det här. Det gör vi inte. Vi är tvärtom väldigt måna om att visa väldigt transparent hur mycket kostar de här olika delarna. Utvecklingen av regelklienten kostade 300 000. Vi fördelade någorlunda proportionellt mot de intressenter som var med. Förvaltningen vet vi inte riktigt än, för en del av applikationsförvaltningen är ju naturligtvis vidareutveckling. Support och drift kommer naturligtvis också till. Men vi är alltid väldigt tydliga att visa, kostar det 500 000? Vi har så här många som vill vara med och dela på det, så fördelar vi det rättvist, så att säga. Och det är en motsvarande lite komplex bild som ni kan hitta på Föreningen Sambruks webbsida. Det viktiga är att Föreningen Sambruk gör inte det handgripliga jobbet. Vi ser till att det finns samarbetspartner som gör både det intellektuella och det handgripliga jobbet. Sköter support, kan sköta vidareutveckling och förvaltning av applikationen. För vi anser ju nämligen att som alla som äger produkter och säljer produkter, att förvaltningsansvaret är en viktig del när användare, om det är kommuner eller företag som vill använda en produkt eller en lösning, vem tar ansvaret för det hela? Så kan man naturligtvis välja antingen Föreningen Sambruksmodell eller kan man göra det själv. Vissa faktiskt kommuner tycker att man kan själv, och vi tvingar ingen att inlämna sig i Föreningen Sambruk. Däremot erbjuder vi en modell som vi vet är framgångsrik. Den är stabil över tid. Vi har jobbat med det här i 15 år och det blir betydligt mer kostnadseffektivt om man är flera stycken som delar kostnader. Och dessutom bidrar med kompetens hur saker och ting ska vidareutvecklas. Så det är hela den här listan. Idag har vi inte samdrift eller molntjänst möjligheten för Egil. Men det kan naturligtvis komma i en kommande version. Så det var väldigt kort. Och jag har inte blivit utburen än, men det ser hotande ut nu, Eva. Så att jag tackar så mycket för mig. Vill ni kontakta någon, så är detta min efterträdare som verkställande tjänsteman. Hon är tyvärr på semester denna veckan. Och Jonathan, som skulle vara här och presentera, han blev tyvärr sjuk, så han kunde inte vara med. Men han kan lika mycket om det här och kommer att finnas och svara på både telefonsamtal och mejl framöver. Tack. Tack så mycket. En varm applåd. Nästa talare är redan påmickad, men vi behöver byta bildspel. Då ska vi se, hörs jag? Ja, det låter bra. Ja, det här, nu vill jag hälsa Robert Rudin Sundin välkommen. Han är kollega med mig på Internetstiftelsen och har jobbat i många år med Skolfederation och med Sambi. Och nu är det Egil. Och nu är det dags för oss att lyfta blicken ytterligare lite upp och titta på det här i ett bredare perspektiv och informationsmodellsmässigt. Välkommen. Tack. Jag tänker att det har varit några presentationer här som har varit väldigt konkreta, och det är trevligt, så att nu blir vi lite fluffiga här, för det är ändå på PowerPoint-nivå det här. Egil i ett bredare perspektiv. Vad jag tänker är att Egil är ju en bit i ett mycket större pussel, och jag kom till stiftelsen 2013. Och då dök jag ganska mycket ner i skolsektorn genom Skolfederation.
Tidigare hade jag varit i telekombranschen. Och då insåg jag när jag började titta på skolan att jag hade varit väldigt bortskämd i telekombranschen ur det här perspektivet. För att när man tittar på det här stora pusslet som ska läggas så var det ganska lätt på ett sätt i telekombranschen. Det var väldefinierat, de här olika modulerna, komponenterna som skulle kopplas ihop. Och i skolan saknades väldigt mycket av det här. Det var en mängd plattformar, infrastruktur, olika typer av tjänster, portaler och liknande, och ganska odefinierat hur de här skulle jobba tillsammans. Telekombranschen har en hel drös andra problem, men just det här tänkte jag att där har jag varit bortskämd, och det här är ett litet problem. Skolfederation, som skolfederation har stått och gått traditionellt, är en extremt liten pusselbit i hela den här kartan. EGEL kommer här nu, det är en annan komponent här. Men när man tittar på hela det här pusslet så ser man att det finns ett antal utmaningar. Och SS 12000 bara i sig löser upp en hel del och ger en massa möjligheter, men det finns också saker jag tänker som vi måste vara vaksamma på framöver och liksom navigera rätt. För att man bryter upp det här pusslet och så tittar man på alla de här olika komponenterna och modulerna. Vi kan tänka oss en mängd olika läromedel, vi kan se olika typer av portaler eller plattformar, vi har någon form av elevsystem och det kanske är olika register, man har personalsystem och något annat elevsystem. Så är någonstans drömbilden att den här informationen ska kunna flöda fritt mellan alla de här. Jag ska kunna sitta i ett system som en användare och där ska jag liksom nå den här informationen som är relevant för att just jag ska kunna jobba. Och det förutsätter förmodligen att det är en massa annan information där under som jag som användare inte ens ser också kommer på plats. Och börjar man titta på det så ser man att det är, liksom, det är ganska många informationsflöden, och det här är ju ett pyttelitet pussel. I verkligheten är det många, många fler komponenter än så här. Och varje sån här liten transaktion måste ju vara väldefinierad. Och är jag, liksom, har jag en av de här modulerna här, kanske en tjänsteleverantör, och den i sin tur innehåller säkert flera moduler. Ja, men då är ganska intresserad av att det här görs på ett standardiserat sätt. Jag vill att det ska funka på samma sätt mot alla skolhuvudmän. Jag har redan varit inne på den biten. Och så är det nog vart jag än befinner mig i det här pusslet. Men om jag är skolhuvudman så är det en ganska komplicerad bild. Därför att jag måste veta vad som händer i hela den här kartan. Och jag tänker att jag är skolhuvudman så är jag informationsägare. Och så tittar jag på hela det här pusslet som är mycket större än vad det är. Så tänker jag, hur ska jag som informationsägare förstå var min information finns, var den kan ta vägen, hur den skyddas i varje led, i varenda överföring som görs, hur den hålls uppdaterad, hur jag kan dra tillbaka den, vilka underleverantörer som finns där på vägen. Det kan man fundera på varför det ska vara intressant. Vilka risker finns i den här kedjan? Hur säkerställer jag efterlevnad av lagar och andra krav? För jag är ju ändå informationsägaren här. Jag måste ha koll på hela den här kedjan som huvudman. Är ni med på det? Och när vi tittar på standardisering som till exempel SS 12000 här nu, så kan man angripa den som okej, här har vi någon form av information som jag äger, någon form av informationsobjekt, och jag vill kunna flytta hela eller delar det här till någon annan punkt, någon annan modul i det här pusslet. Och då behöver man ju få ett antal saker på plats. Jag måste få formatet på plats. Om jag skickar ett namn eller ett personnummer så ska det vara på ett givet format. Jag måste få hela den här strukturen på plats. Det här är ett jättejobb som man har gjort då inom SS 12000 i hela den här kartan som Palle visar upp. Jag måste också berätta, hur transporterar jag det här? Alltså på vilket sätt ska jag transportera det här? Och hur skyddar jag den här informationen under transporten? Hur säkerställer jag behörighet? Det vill säga att när jag skickar information till den här änden så är det rätt mottagare, ingen annan. Och hur säkerställer jag tilliten i det här? Och den är, tror jag, en lite udda fråga som jag inte tänker på så där jättemycket hittills. Jag kommer komma tillbaka till den. Tittar man traditionellt i skolfederation så kan man säga att det här format och struktur har ju styrts av attributprofilen, och så delar av det styrs i SAML. Sen så har vi liksom transport och skydd beskriver man i SAML. Egentligen pekar man på en massa andra protokoll, men det är egentligen SAML som pekar ut det där. Behörigheten att det är rätt mottagare i den här änden, ja, det styr vi med metadata. Någonstans på skolfederation så
kontrollerar att det verkligen är rätt organisation som stoppar in rätt metadata, så vet jag, men jag pratar med rätt ändpunkt här. Fortfarande är frågan här kring tillit då. Hur kan jag säkerställa att jag kan lita på någonting i andra änden? För jag kan ju säkra hela den här vägen, hela den här transporten kan jag säkra. Jag kan vara enormt säker på att informationen verkligen har hamnat hos rätt organisation på rätt sätt. Men när den väl är där då? Hur vet jag vad som händer med informationen då? I skolfederation så kan man säga att EGL här följer lite grann samma principer med den här uppdelningen. Vi har den här kontrollen av organisation för det här. Men fortfarande så är det frågan just kring det här tillit. För att om jag som informationsägare här borta pratar med någon annan typ av informationsägare, och kanske inte namnet informationsägare är riktigt rätt där. Ja, men då vill jag i första hand veta att jag pratar med rätt person. Men jag vill ju också veta att jag har någon form av säkerhetsnivå i de ändpunkterna. Det är det där vi kallar för tillit. Om vi tittar på Skolfederations systerfederation i vårdsektorn, så gör vi granskningar av alla organisationer som får liksom komma med i federationen. Vi tittar på att man har ett säkerhetsarbete på plats. Det vill säga att när man väl har tagit emot den här informationen här borta, så vet vi hur vi ska hantera den. Och först när man har blivit godkänd i ett sånt här säkerhetsarbete, så släpper vi in en organisation i federationen. För om man inte har de här kontrollen på vad som har hänt, men informationsmängden har flyttat över den, då är det väldigt svårt som informationsägare att hävda att man har riktig kontroll på hela den här kedjan av information. Och det där blir rätt stökigt i det här stora pusslet. Det här är nog komplicerat som tjänsteleverantör, men att som huvudman nu ha kontroll på det här flödet i den här visionen av att information ska kunna flöda fritt mellan alla de här tjänsterna och de här plattformarna, så måste jag på något vis ha kontroll på det här. Ju mer jag kan hålla ihop informationsmodellen, desto bättre. Jättebra check på den där, SS 12000. Ju mer jag kan ha kontroll på hur jag liksom flyttar information mellan olika ändpunkter, jättebra. Ju mer jag kan säkra att verkligen är rätt ändpunkter här, ja, ännu bättre. Det har vi ju EGL här med metadatat. Sen kvarstår den här biten. Hur gör jag med liksom tilliten? Hur vet jag att informationen sen också hanteras på rätt sätt i varje sån här punkt? Den är knepigare. I Sambi, som sagt, systerfederation, där löser det genom faktiskt granskningar då av de här organisationerna. Och det är knepigt, för man säger att en tjänst består oftast inte bara av en tjänstleverantör. Man använder underleverantörer, man kanske är kopplad mot någon tredjepartare. Så att de här kedjorna som informationen rör sig i är väldigt komplexa. I vårdsektorn, där jag rör mig rätt mycket nu, så ser man att digitaliseringen är ju äldre. Den har pågått längre tid, och det där är helt vansinnigt komplext i den branschen. Och det blir inte jättebra. Man har gjort jättebra säkerhetsarbeten i många som är isolerade öar. Men om man kopplar ihop den här kedjan, hela det här pusslet, så blir det väldigt komplext och det blir väldigt svårt att hålla reda på det här. Och har vi någonsin hört talas om någon liten informationssäkerhetsskandal i vårdsektorn? Hårddisken och den lilla sladden och sådär till exempel. Och det behöver inte alltid betyda att, att man gör det generellt dåligt i sektorn, tvärtom. Man har höga ambitioner, försöker göra det väldigt bra, men det är ett enormt komplext pussel. Jag tror att man behöver jobba med liksom standardisering och infrastruktur på det här. För det är, nu kan man lätt börja tänka så här, ja men vänta, vi måste ha ett samlat grepp. Staten måste utveckla en portal som knyter ihop allt det här. Jag tror det skulle vara helt fel väg att gå, och det skulle bli föråldrat väldigt fort och bli liksom ett projekt som sväller över. Men däremot att försöka liksom trycka ner de här grundläggande kontrollerna så långt ner i infrastrukturen vi kan, det tror jag är rätt väg att gå. Och här uppåt i applikationslagarna, där ska det röra på sig, och där ska det möjligtvis vara en del proprietära lösningar. Liksom där ska utvecklingen finnas. Men för att det här ska vara möjligt, så måste vi tänka på liksom att i sektorn här nu se till att försöka hålla ihop den här arkitekturen. Jobba efter gemensamma standarder. Check på den här nu. Se till att jobba med gemensamma infrastrukturer och bygga den här arkitekturen. Och nu, det är en uppmaning främst till skolhuvudmännen att verkligen hålla grepp om det här. Se till att liksom enas om arkitekturen och se till att vi bygger en arkitektur som möjliggör för kontroll av tilliten. Även om vi inte gör det exakt idag, så kommer vi att behöva göra det imorgon. Det är jag rätt säker på.
Och jag måste också bara lägga tillägget. Många skolhuvudmän är kommuner. Och ni är stackare som jobbar på kommuner. Ni har ett rätt komplext uppdrag. För mer komplex organisation än kommun är svårt att hitta. Allt från sophämtning, väghållning, snöröjning, skolor, vård, omsorg och så vidare. Så det här måste liksom, den arkitekturen måste hänga ihop lite mer på bredden. Man kan inte bara stirra sig blind på skolsektorn. Det var ungefär det jag tänkte säga. Då tackar vi Robert med en stor applåd. Man förstår ju då att det inte är lätt att vara skolhuvudman, så därför ska vi alldeles strax ta en paus. Jag tänkte bara göra reklam för nästa halva av programmet. Då ska vi få höra ett annat exempel hur man kan göra på egelklientsidan. Vi ska få höra Skolverket om digitala nationella prov. Och vi ska få höra om handlingsplanen för skolans digitalisering som SKL ansvarar för. Så välkomna tillbaka. Kvart i ses vi här inne igen. Sharp. Tack. Då vill jag hälsa alla välkomna tillbaka igen. Hoppas ni som är här i salen hittade till fikat. Det var ju en bit bort där. Och att ni som är med via länk är tillbaka igen. Hoppas jag också. Välkomna. Nu ska vi få höra tre olika talare inom vitt skilda områden kan man säga. Ni kommer ihåg när Bengt visade egelklienten så var det en koppling, den stödjer LDAP i, och då är vi i Microsoft-världen. Nu ska vi också få höra ganska konkret då om när man befinner sig som skolhuvudman i Google-världen, så ska vi få höra ett exempel på hur man kan göra då. Så jag vill hälsa Jakob Skogholm från ILT välkommen. Tack, bra. Jag missade helt fikat. Fanns det sånt? Nåväl, Jakob heter jag, är vd på ILT inläsningstjänst som jobbar med ljudböcker för elever med läs- och skrivsvårigheter och även material för nyanlända elever. Och vi har hamnat in i den här världen på lite olika sätt. Framförallt för att vi... Ja, den här var svår. Jag förstår vad de andra... Vi har ganska länge haft ganska mycket kommunkunder runt om i Sverige och som ganska länge har jobbat med olika sätt att provisionera sina konton. Vi vet allt om Excel-listor kan man säga, i väldigt stora mängder. Och vi har också provat det som sades i början här, som tänkte att ja, skolfederation kommer lösa allting och det, automatskapning kallar vi det, att man skapar konton via skolfederation. Men har sett alla problem som uppstår med det, som tidigare talare pratade om, och har övergett den metoden. Det innebar att vi själva under 2017, vårterminen 2017, lanserade två olika integrationsmetoder för våra kunder att synka med oss. Det ena var en enkel CSV-filsynk över FTPS och numera SFTP också. Men även något som vi kallar för Google Sync, och det är den jag tänkte prata lite mer om. Google Syncen är en klient som vi installerar eller kunden själv kan installera i Google-miljön hos kunden. Och sen skickar den här typen av data till oss helt automatiskt och håller vår databas helt uppdaterad. Otroligt smidigt så tillvida att alla kunder, eller vad säger jag, många kunder har Google och har sin data i Google-miljön och kan då få igång en sån här synk utan att göra något IT-projekt av den. Vi kan installera den själva hos dem och kundmiljön ser ju ganska lik ut hos alla som använder Google. Jag kommer till SS 12000, det här är liksom inledning. Men dagsläget idag är att ungefär hälften av alla Sveriges kommuner synkar sina elevkonton till våran portal. Och ungefär hälften av dem gör det med CSV-synk. Och ungefär hälften kör då den här Google-synken. Så vi har i dagsläget en Google-synk igång med ungefär 150 installationer. 75 stycken i kommuner och den största kommunen är Göteborgs stad. Så att den här inledningen handlar om att visa att den här idén att ta data från Google och stoppa in i vårt system funkar. Det har varit live i 1,5 år och det funkar jättebra. Även för stora installationer och så vidare. Och så vidare. Så när vi kände att det här funkar liksom ganska bra så började vi ställa oss frågan, varför ska inte någon annan få göra det här också? Ungefär. Så att vi började prata med några branschkollegor, eller ganska många för den delen, i princip alla svenska läromedelsförlag.
Om vi tar vår lilla klient, Google-klient som vi kallar den, och så vidareutvecklar vi den lite grann. Och så gör vi så att fler, när en kund väl har installerat den här i sin miljö, så kan de ganska enkelt peka på andra leverantörer än bara ILT inläsningstjänst. Och den där idén var det ett antal som har fastnat för. Än så länge är vi 4 stycken, vi själva, Glerups, NE och Studentlitteratur, som har gått tillsammans och vidareutvecklar just nu den här klienten med hjälp av Online Partner, som är vår underleverantör som bygger själva klienten. Och än så länge är den här inte live, men det stora grejen med den här klienten är då att det protokoll den använder för att skicka information till oss är SS-12000. Så att det här kan man ju säga som ett alternativ till EG-klienten, helt beroende vad kunden har för önskemål. Är det så att kunden tycker om att installera den här CLI-baserade prylen som vi såg där förut, så kan de göra det, men då behöver de någon server att köra på och underhålla det. Eller så kan de installera, om de är Google-användare, installera vår Google-klient som har ett fint CLI då, alltså ett grafiskt gränssnitt, inte CLI, förlåt, ett grafiskt gränssnitt med knappar och sådär, i sin Google-miljö och köra den vägen. För mig som leverantör så känns det som att det här är två av väldigt många olika klienter som kommer skicka information till oss i framtiden. Vi har liksom ingen preferens mellan den ena eller den andra, men vi försöker hjälpa ekosystemet att bygga upp lösningar så att vi alla kan börja prata med SS 12000. För alla vi som suttit i det här träsket vet hur fruktansvärt bra det skulle vara med en standard. Just nu är vi 4 förlag då som samarbetar om det här. Vi har bjudit in alla andra förlag i princip, eller alla i alla fall välkomna, det är tydliga. Vi driver det här som en ekonomisk förening alldeles strax i alla fall, för att ha någon form av driftsmiljö som alla hjälper till att betala med. Det viktiga för oss är att ingen tar betalt mot kund för den här tjänsten, utan det här är så gratis för alla kommuner. Men vi har ju själva lite omkostnader för utveckling och drift och så vidare, så att alla som är med i den här ekonomiska föreningen får bidra. Vi hoppas och räknar med att det är många fler förlag som ansluter sig när vi väl är live. Vi har tyvärr inte blivit livesatta än. Det har tagit lite längre tid än vad vi trott. Och vi tror att när det väl är live och börjar användas där ute så kommer det här rassla på. Och för den som inte vet så Google, minst hälften av alla svenska kommuner använder Google. Så det här är en lösning som direkt skulle kunna användas i minst hälften av svenska kommuner. Och vi kör redan 75 av dem med vår gamla lösning. Så det skulle vara ganska lätt att liksom migrera över dem. En väldigt powerpointig bild är det här. Ni förstår, ni har ju suttit här i några timmar redan, så ni förstår ungefär vad det handlar om. Kunden har en massa system, elevregister, synkar redan upp det till Google någonstans idag på något sätt, det spruntar vi. Och sen så installeras den här Google Sync-appen uppe i molnet och konfigureras typiskt av kunden själv om de vill. Eller så kan vi då, idag gör vi ganska mycket, hjälper kunden att konfigurera upp de här. Så att den börjar skicka information på rätt sätt till de olika leverantörerna. Det är ju väldigt likt det vi hörde om EG-klienten förut, men med ett grafiskt gränssnitt på toppen. I princip samma funktionalitet på toppen av det. Några lärdomar som vi har gjort under resans gång, både i det här utvecklingsprojektet men också att faktiskt ha varit i drift några år eller något, 1,5 år med en egen klient som inte stödjer SS 12000 men ändå principen. Fördelarna är ju uppenbara, att vi kan med en enda programvara lätt installera den hos alla kunder utan att behöva be kunden att driftsätta och underhålla och så vidare. Det blir liksom aldrig något IT-projekt, utan det här är någonting som är lite fluffigare ovanpå. Man behöver inte ringa IT-avdelningen om man inte vill. Nackdelar kan man diskutera. Om man backar på bandet här lite grann. Här någonstans ligger ju själva elevregistren långt ner. Och sen så har man en synk upp till Google-molnet. Och sen synkar vi vidare. Vi tar ju liksom vår data inte från källan egentligen, utan vi tar det från någon annanstans ifrån. Det är liksom en omväg, om man säger så, att ta det från Google. Det kan man argumentera i nackdel. Det hade varit mycket renare att ta det rakt ner från elevregistret, för det händer ju saker med datan på vägen upp. Exempelvis en del lägger på klass som en textsträng i slutet av elevens namn, tror jag det brukar vara. Massa sådana obskyra grejer man gör med datat upp i Google-molnet för Google LDAP-katalogen är inte helt kompatibel med elevregistret och så vidare. Så att det är en liten omväg vi går här, men å andra sidan, det finns en stor fördel. Vi kan installera en klient hos alla våra kunder som gör det här jobbet. Men det här är egentligen
det är mycket bättre att jobba med Egil som man installerar bredvid här och tar informationen rakt ur det, av, ur det registret, ska jag säga. Men för- och nackdelar. Alla kundinstallationer ser olika ut ändå. Även om i Google så är strukturen i LDAP-katalogen ser olika ut. Alltså Googles LDAP-katalog kan se olika ut. Man har grupperat skolor och lärare lite olika sätt i alla kommuner. Vår applikation är så pass flexibel så man kan liksom, vi har nog inte hittat någon kund som vi inte kan hantera, men det krävs ett konfigurationsarbete i början som kan vara lite intressant. Sen kan det finnas brist på information, att folk helt enkelt inte har synkat upp den informationen som vi vill ha. Och några gamla exempel, klass är inte alltid det finns i Google-miljön. Eller finns på ett konstigt sätt, man måste ta bort de tre sista bokstäverna i namn för att få klass på en elev till exempel. Saker vi stödjer de här klienterna, men som ändå är lite klurigt. Och även EPP, alltså skolfederations-ID, är någonting som vi vill ha för att kunna tillåta inloggning av skolfederation senare. Det är inte alltid det finns i Google-molnet heller. Så det kan finnas sådana här grejer som inte alltid finns där. Och det här beror egentligen på att man har aldrig använt Google för det här anledningen tidigare. Man har liksom sett andra syften med Google än det här. Och det är egentligen den sista punkten, om vi hoppar över den här sista. När man börjar ta data från Google-molnet måste man som kund också inse att nu har vi det här Google-molnet till något annat än bara att jobba i Google. Det här är liksom en källa till information. Så att när man börjar leka där och strukturera om och ändra i några OUn och så vidare, så kan hela integrationen kollapsa. Och det har hänt några gånger. Men här är det liksom en mental process för kunderna att förstå att nu är det här ett system som är ganska affärskritiskt. Nu kan vi inte göra saker helt okontrollerat i Google-systemet. Men man gör det bara en gång typiskt, sen så har man lärt sig. Mappning av en LDAP-katalog till en relationsdatabas. Alltså, vi försöker ju få ut information till oss som inte ser ut som en LDAP-katalog från en LDAP-katalog, och det kan också ha sina utmaningar. Men vi tror att fördelarna överväger nackdelarna, det vill säga att vi har redan 150 installationer och lite mer installerade, varav 50 eller 75 är kommuninstallationer. Så att det bevisar att det fungerar, och då tycker vi att fördelarna som ändå finns här överväger nackdelarna. Och när man väl då har fått även SS 12000 på plats, så ser vi en stor skalfördel. Och vi tror att många kunder kommer vilja använda den här vägen av de som då inte vill jobba med Egil-klienten. Och skillnaden är uppenbar som du sa. Det här funkar ju bara i Google-miljön. Är man Microsofts kommun så har man mycket svårt att använda den här lösningen. Och då är nog den här Egil-klienten ett naturligt val. Lite juridik, korta ord. Skolsynk är snart en egen ekonomisk förening som agerar underbiträde till de förlag som medverkar. Inte tvärtom, man pratar lite om olika vägarna. Men de är ett underbiträde. Så att det signas ändå ett personuppgiftsbiträdesavtal med förlagen som är leverantörer. Och sen har vi givetvis ett underbiträde då med den ekonomiska föreningen. Målbilden nu är att vara klara till sommaren 2019 så att vi verkligen är live till höstskolstart här. Det var en gång i tiden vår målbild även förra året, men vi missade den lite grann. Men det här är jättespännande tycker vi. För oss känns som en jätteviktig del att ta steg framåt. Vi hoppas givetvis att alla andra förlag, vi har några här i publiken som ännu inte har klivit ombord, gör det. Det är bara ringa mig eller någon annan av kända ansikten i de här. Det är väl... nu Arvid, tack. Arvid från NE har varit med mycket i projektet. Vi har Glerups har drivit teknikutvecklingen, så att hör av er helt enkelt om ni är intresserade. Det var det sista. Min tid är ute tror jag. Just det. Där har ni min mailadress om ni vill. Jag kommer inte finnas här alldeles strax, för nu måste jag åka och hämta på dagis. Hjärtligt tack Jakob, en stor applåd. Bara fråga, en fråga medan det är kvar. I den bästa världen så öppna standarder ska ju möjliggöra att man har olika implementationer. Om man tittar på er servicesida, och nu är den gjord för skolsynk, men om vi ser SS 12000 som bas, tror du att det kommer funka mot Egil-klienter också? Ja, det hörs här. Ja. Där är det lite, du pratar med mig som IL till inläsningstjänst. Ja, vi hoppas ju givetvis på att kunna bygga den så att den är standardiserad. Sen är det ju alla leverantörer kommer ju ha sin egen implementation. Jag tänkte lite på det när vi hörde presentationen från Egil-arbetet där, att alla standarder går ju ofta att tolka på lite olika sätt. Vi har ännu inte börjat bygga våran klientsida än.
Servicesida, förlåt. Men jag tror att vi kommer hamna i en situation där det kommer vara lite inkompatibilitet i början. Och hoppas att vi ganska snabbt kommer ur den situationen. Men det är man liksom mentalt förberedd på. Vi har en fråga till. Då behöver mikrofonen åka över. Hej, Viktor på inläsningstjänst. Det är jag som ska bygga den där serversidan då. Så för mig är det ju jätteviktigt att till exempel kunna använda Egil-programvaran i testsyfte utan att behöva sätta upp en hel LDAP-katalog, utan att behöva ha allt det här som behövs infrastrukturmässigt för att kunna säkerställa kompatibilitet. Så det kan ju alla som bygger sina klienter får gärna se till att det finns ett lätt sätt att köra dem även som tjänsteleverantör. Så frågan, finns en testmiljö att redan jobba med i det projekt jag har sett här mellan NOM på Hässleholm? Vad säger du, Bengt eller Claes-Olof? Och mikrofonen behöver komma. Tack. Jag hade ungefär samma situation som vi hade när vi byggde Egil-klienten, att vi behövde en Egil-skimserver. Men det finns, alltså det är ju därför vi har, bland annat därför vi har en förvaltnings- och supportfunktion. Så det går bra att kontakta mig eller Jonathan, så ska vi nu kunna köra en test från en egen klient. Ja. Vad bra, ja, det... kärlek i skolbranschen hör jag, det är bra. Mm. Tack. Då kanske vi ska tacka dig. Vi en applåd till. Ja, hörni, från januari 2022 så ska alla skolor köra nationella proven digitalt. Och då är det ju många förutsättningar som behöver finnas på plats. Och en av dem handlar om provisionering, det vill säga dagens ämne. Så jag vill hälsa Edin Nuhic välkommen för att prata för Skolverket om provisionering. Mycket väluttalat. Bra, bra Eva. Nu ska vi se hur växlar jag fram och tillbaka här så. Ja, bra. Ja, hej. Som sagt, Edin Nuhic, lösningsarkitekt och IAM-arkitekt på Skolverket. Och det är lite kul att höra alltså, de här problemställningarna som ni alla kommer med. Det känns lite betryggande att se att alla de här sakerna som jag har pratat om på Skolverket nu, att problemställningarna faktiskt finns. Ja. Låter det? Så. Här någonstans. Hörs det bättre nu? Ska det vara så här? Mm. Ja, det är lite... Ja. Ett skönhetssmycke kan vi kalla det för. Ja, jag kan hålla det så här då. Så det här. Ja, bra. Men provisionering, synk, tilldelning, behörighetshantering. Allt det här har vi pratat om och det är lite... kul att höra att, som sagt, problemställningarna finns i den verkliga världen då. Men som sagt, vad är det som händer hos oss? När provtjänsten håller på att etableras, vi har upphandlat ett system, en tjänst av australiensiska Sonnet som heter Assessment Master. Den körs i Amazon Cloud, Amazon Web Services. Och den körs faktiskt i Sverige för att Amazon Web Services har ju precis öppnat datacenter här i Sverige. Så det är nästan svenskt baserat. Så vad händer i samband med det? Liksom? Ja, men, det är också värt att veta att vi har bestämt att inloggningen till den här plattformen ska ske federerat. Och förmodligen enbart federerat. Och vi har ett eget litet delprojekt här då som heter FIDUS, där interfederationen som kommer att möjliggöra det heter FIDUS. Det vill säga, men vad innebär liksom det här att inloggningen ska vara federerat? Då innebär det att vi måste de identiteterna som ska användas för inloggning, vi måste skicka dem till plattformen på rätt sätt då. Så då kommer vi till provisioneringen.
Sen vi, på Skolverket har vi också startat en omstrukturering av vår nuvarande användarhantering, där vi har ganska förlegade, svårhanterade plattformen för användarhantering. Och det spelar ju också roll, för det är inte bara till nationella prov vi behöver skicka användare, utan även till våra övriga tjänster. Men vad mer är viktigt att veta där, eleverna tillkommer. Nu har vi de användare som vi hanterar idag, det är för det mesta dels bara huvudmän, lärare, rektorer och så vidare. Eleverna har vi inte på något sätt idag, så den stora viktiga komponenten tillkommer. Då. Och till och med så att 150 000 kommer behöva göra prov samtidigt. De måste läggas in på rätt sätt. Vi måste tåla det tricket och så vidare och så vidare. Så som sagt, det är väldigt viktigt att det här provisioneras på ett korrekt sätt då. Och det finns lite olika varianter på det. Vi har lite initial, det här bilden är egentligen från augusti, där någonstans eller slutet på augusti. Så funderat på hur gör vi det här egentligen. Det finns lite olika varianter. Det finns det här som heter just-in-time provisioning som vi har pratat om. Så man skulle kunna exempelvis se till att användarna från skolorna loggar in på den här plattformen och blir därmed registrerade och kunna göra saker. För någon månad sedan, det var i november, så har vi haft ett träff med skolsystemleverantörerna. Det vi har diskuterat kontra en lösning med aktiv provisionering av EGIL-typen egentligen där man liksom verkligen skickar användarna neråt i förhand då. Och vi har kommit fram till någon sorts samsyn om att det är det bättre sättet, att det blir mer kontrollerat på det viset. För det var alldeles för mycket slump i det här med just in time. Och kanske ganska många use cases som vi inte kommer kunna hantera på det viset. Även om vi inte helt och hållet förkastar det alternativet. Då i alla fall det som vi kom fram här, finns det liksom några stycken pilar som jag ska pila fram på en gång. Ja, någon behöver hämta den här identiteten och skicka det, för att börja med, till den här DMP-plattformen. Det är det som är viktigast, det här Assessment Master. Man skulle kunna skicka det direkt förstås. Bygga en point-to-point integration från de här skoladministrativa systemen eller vad det nu finns här uppe i skolorna ner till nationella provplattformen. Men då blir det ganska mycket jobb som de här måste göra. Ändå för att tjäna bara ett syfte. Om vi nu ska ändra vår användarhantering ändå. Om vi ska förhålla oss till den framtiden som kommer i och med federerad inloggning. Med väldigt många användare, typ alla våra användare kommer att behöva logga in federerat till den här plattformen. Hela Sverige. Ja, varför inte applicera exakt samma arkitektur på de övriga Skolverkets tjänster så småningom, framöver? Men då är det kanske bra att ha en central punkt för den här provisioneringen då, så att man försöker så standardiserat som möjligt skicka dessa användare till någon central punkt som sen fördelar eller som översätter till proprietära språk, så att inte varenda tjänst behöver anpassas till det som kommer härifrån eller tvärtom. Gud förbjuder att de här skickar liksom användarna med proprietära format till den och den då. Liksom, ingen skulle gilla oss. Och vi vill att alla gillar oss, därför vi har funderat fram och tillbaka om vi ska göra en så här gateway för det som skulle exponera de här create, delete, update, user enligt något standardiserat format. Tanken är här liksom att man
egentligen skickar den mest grundläggande informationen härifrån. EPPN, personnummer eller vad det nu är. Och sen i efterhand hanterar tilldelningen som någon har pratat om här innan. Det har vi funderat jättemycket på. Men det blir som en aktiv tilldelning efter att användares riktiga identitet har provisionerats in. Så att först och främst syftet med provisioneringen är som sagt att att rätt identitet hamnar här. Sen får ju tilldelningen hanteras lite manuellt. Det finns säkert en framtid där vi kan räkna att mer information kan komma härifrån. Inte minst i och med etableringen av SS 12000 och så. Och då kommer vi förhålla oss till den framtiden då. Men det har inte inträffat än riktigt så. Så vi kör lite safe nu. Det är alldeles för många frågetecken här. Anyway. Ja. Så då har vi faktiskt bestämt oss att göra den här gatewayen. Och vi är medvetna, det blir en service av stor dignitet. Det blir inte helt rätt att göra. Och det är någonting som vi kommer behöva förvalta på riktigt stort allvar. Så det blir ett seriöst projekt, den här gatewayen. Den kommer alltså ändå behöva tjäna hela Sverige. Så, hela skolsverige. Men i alla fall ett par dagar efter att vi har ritat, bara kanske en dag efter att vi ritat den här bilden då, så går vi på så här träff hos SKL, digitalisering då, och så råkar jag sätta mig bredvid Bengt och berätta lite om de här sakerna. Och så säger han, men vi gör ju redan det här. Alltså, det är klart. Jaha. Okej, men hur då? Och så berättar han om Egil och allt. Och det blir ju liksom väldigt likt egentligen då. Exakt samma syfte då. Give or take liksom. Så vi har träffats en gång till där Sambruk och Bengt har varit och hälsat på där. Vi har diskuterat det här fram och tillbaka lite då. Så efter ett tag, efter att vi har diskuterat ganska mycket på Skolverket hur vi ska göra då, så har vi kommit fram till någon sån här bild då. Och notera den väldigt ambitiösa rubriken på den här bilden då. Förslag på nationell strategi för standardiserad provisionering av användare i skolväsendet. Bara en sån sak, va? Men det är liksom exakt samma tanken som Egil egentligen har. Det är bara så att vi från Skolverket kommer först och främst driva det som angår oss. Och en del av det är liksom provisionering. Och sen finns det andra saker som att öppna data och så vidare. Så att vi kommer att organisera lite träffar med skolsystemleverantörer och andra där vi pratar om de här behoven. Vad är det för data som kommer skickas genom Skolverket till Skolverket och vem behöver vilket data av Skolverket. Så en sån här träff är nästa vecka faktiskt på tisdag då. För vi kommer försöka etablera någon sorts kravställningsforum där vi kommer samla in de här behoven då. Och försöka synka med varandra. Och det är många andra som kommer behöva anslutas till det forumet sen då, så småningom. Men i alla fall, så efter att vi har hört Egil så har vi funderat lite då. En fråga som vi har ställt till de här SAS-leverantörerna på det första mötet är, men kan ni göra det här om vi skulle ha en API-gateway som exponerar de här API-erna i SS 12000 format? Kan ni liksom skicka och utveckla integrationer mot det här? Och alla säger bara ja, absolut, det kan vi göra. Ja. Och sen kan de eller kan de inte, vi får väl se, men det är, i alla fall så kan de inte, så finns ju Egil. Eller det här Google Sync för all del, vi får se. Nu kanske kan inte skicka EPPN så som det är nu då, men
Det kommer väl gå att fixa det också. I alla fall det är jätteviktigt att vi måste absolut knyta det här till den här federerade inloggningen som sker därefter. Så är planen just nu. En gateway här som exponerar antagligen SS12000, det är inte spikat, helt spikat ändå. Det ska behöva vara standardiserat. Nu är det här, det finns ett visst momentum kring det här med SS12000 och jag skulle vilja säga det ska ju, ja, det ska ju mycket till för att vi ska hitta på något annat. Men så vi, det är mest gångbara just nu. Men det är inte spikat än. Och här uppe från skolorna, alltså, har man Egil, vad bra, har man ett skolsystem som kan ju skicka det här, där man kan precis med GUI liksom gå in i ett AD eller någonstans, eller Google, vad det är, plocka användarna och skicka dem ner. Jättebra. Och här, här nere kommer vi som sagt från där gatewayen, och det här gatewayen behöver inte alls vara hos Skolverket som det står här. Det kan vara också i ett moln. Det kanske finns en viss sannolikhet att vi gör det på det viset. Vi måste bara undersöka alla säkerhetsaspekter kring det där. Men den kommer också avsätta de användare som behöver liksom hantera, inte eleverna, men kanske lärarna och så vidare. Alltså de som kommer behöva ha sina konton i flera tjänster då. I en central databas, men så är det kanske Identity Manager, bara för att vi ska kunna svara på frågan, så var finns användare. Men till skillnad från det som vi har idag så kommer den här användaren att ha bara ett enda identitet, och den kommer härifrån då. Den kommer inte längre vara här. Det är det här skiftet, det mentala skiftet som vi är tvungna att förstå i det hela. Identiteten finns här, inte här. Då. Och anpassa oss till den verkligheten. Ja, och sen en sak till som behöver sägas då, ja, men hur ska alla de här är liksom några hundra tusen, eller några tusen i alla fall, skolor. Så att hur ska vi kunna lita på dem? Hur ska vi kunna, ska vi liksom etablera certifikat eller någonting, API-nycklar för dem allihopa? Är lite svårt då. Men och det kanske vi kommer att bli tvungna att göra, men det kanske finns en lösning som vi kan använda, och det kanske lösningen är redan framtagen, och det är det här som Robert har pratat om. Egil-federationen då, som bygger på tvåvägs SSL, så att certifikat byggs in här och här och så litar de på varandra då. Så att om vi använder federationsmekanismerna för den tilliten precis ungefär på samma sätt som vi gör det för inloggningen då, och har det hanterat externt av någon som är specialiserad på det då, så det kan vara way to go. Så ja, nu är det bara att göra det här. Ja. Tack. Tack så mycket Edin, en applåd. Du får inte riktigt gå än. Jag tänkte bara kolla med dig då. Om man är skolhuvudman, man sitter här i publiken eller är med via länk och tänker, vad behöver vi göra när det gäller provisionering och inloggning för att klara digitala nationella prov? Och om jag förstår dig rätt då, så är det dels att man ska vara med i en skolfederation eller en annan federation för inloggningen, och dels att man ska börja provisionera. Så ni som är på väg att upphandla skoladministrativa system och integrationstjänster, tänk då på att upphandla det här. Alltså att de ska kunna agera i federation och följa SS12000. Mm. Och så precis hur man formulerar det där kanske man behöver kolla lite närmare med Skolverket. Mm. Vart efter kraven blir tydligare. Ja. Den diskussionen behöver liksom struktureras lite, för att vem är det som kommer att se till att det verkligen sker? Så blir det kommunerna som själva initierar, huvudmännen som initierar den upphandlingen då, eller kommer... Nej, jag tänkte då att var och en av... Ni kommer ju ställa krav på skolhuvudmännen, ja. Eller någon ställer krav, regering, riksdag, någon, ja. Skolverket. Skolhuvudmännen behöver bete sig på ett visst sätt för att kunna vara uppkopplade mot digitala nationella prov. Och där kommer ju kravbilden att klarna, om jag förstår dig rätt. Att ni har börjat jobba med den, den är inte riktigt klar.
ni har börjat kommunicera på er webb om kraven, men de behöver bli mer detaljerade och spikade. Exakt så. Och att den resan pågår. Exakt så. Så vi följer den med spänning. Ja. Mm, tack så mycket. Tack. Tack. Då har vi en talare till och sen har vi en liten avslutande paneldebatt efter det. Och nästa talare, då lyfter vi blicken en aning. Ni vet att regeringen fattade beslut om en strategi för digitalisering av skolan. Och sen fick Sveriges kommuner och landsting i uppgift att ta fram en handlingsplan kopplad till den strategin. Och den ska vi nu få höra mer om. Och då vill jag hälsa till sitt La Couture. Välkommen från Sveriges kommuner och landsting. Tack, tack. Hörs det bra då? Nej, funkar inte. Nu då? Ja. Yes. Jag får hålla det. Ja, och jag verkligen, nu kommer vi att lyfta lite mer blicken, för jag kommer inte verkligen att hålla ett pass i den detaljeringsnivå som ni alla andra har gjort idag. Och det var nästan så att idag hade jag kunnat berätta om innehållet i den nationella handlingsplanen, men det blev så att överlämningen fördröjdes till den 18 mars. Så den 18 mars kommer SKL att lämna handlingsplanen till regeringen. Och där, i den här handlingsplanen kommer vi att bland annat presentera 18 initiativ som har att göra med de tre fokusområden som den nationella strategin innehåller. För att komma direkt här och säga från handslag till handlingsplanen, det var redan i oktober 2017 då den nationella strategin beslutades av regeringen. Och efter detta i januari 2018 så tecknade SKL en överenskommelse med regeringen om att ta fram en handlingsplan. Och i den här överenskommelsen så säger man egentligen tre saker. Att vi ska titta på de övergripande behov som finns på nationell nivå. Och utifrån detta ska vi lyfta upp de initiativ ett antal initiativ som är kopplade till målen, och vi ska bryta ner de här målen utifrån initiativen. Och det har varit en process som har pågått i drygt ett år att mobilisera kring de här frågorna, och bara här idag finns många personer som har varit inblandade i arbetet. Och vi har kunnat fördjupa oss i även de här frågorna, men nu i handlingsplanen är av en mycket mer övergripande karaktär, och vi försöker hitta en nivå i handlingsplan för att vi säger på vilket sätt kan det skapas förutsättningar för att alla de här sakerna ska kunna ha en bra plattform för en långsiktig utveckling. I början av arbetet så hade vi ett antal runda bordssamtal där vi har lyssnat både på branschen, på huvudmän, på olika intressenter och se vad är det för förväntningar som finns på handlingsplanen. Sen har vi haft under hela resan en väldigt öppen dialog, både vad ska man säga, analog och digital. Vi har träffats i olika workshops, vi har träffats i olika konferenser, många regionala konferenser, 38 tror jag vi genomförde regionala och kanske lite mer i Stockholmsbaserade. Och kopplat till det så har vi haft ett antal rådslag som vi har hållit på plats, och vi har hållit digitalt för att få alla möjliga inspel, och högt och lågt kan man säga. Både kring förväntningar men också konkreta förslag på initiativ eller tankar kring arbetet. Och nu i den avrundande delen av arbetet där vi är nu har vi haft också ett antal rundabordssamtal för att se, okej, det är de här sakerna som vi har sett ungefär, för vi kan inte vara så här skarp och tydliga tills vi har presenterat handlingsplanen, och se hur detta landat och ha en dialog även kring det fortsatta arbetet. Och som jag sa tidigare så kommer handlingsplanen att innehålla de här bitarna, nulägesanalys som visar på vad är de övergripande behov som finns med fokus på huvudmannens vardag. Vilka åtagande och ansvar, och det här var något som vi själva, det framgick inte att vi skulle göra den här, men om alla pusselbitar ska finnas på plats så måste det finnas en del som handlar om huvudmännens åtagande och ansvar. Och väldigt mycket av de frågor som digitalisering handlar om saker som man behöver ändå fixa
på hemmaplan. Sen kan man skapa förutsättningar på nationell nivå för att arbetet ska vara effektivt och att vi ska verkligen ha en bra koordinering av de aktiviteterna som görs. Och förslag på initiativ och aktiviteter med fokus på en lite mer nationell perspektiv kring detta. Vad är det som man kan göra bäst på nationell nivå? Och kopplat till huvudmännens åtagande kommer vi att lyfta upp de här bitarna. Och de kan jag i alla fall berätta om idag. Och det handlar om sånt som kanske kan låta väldigt uppenbart men viktigt att lyfta upp. Och det handlar om att de förändringsprocesserna som är kopplade till digitalisering måste vara kopplade till det systematiska kvalitetsarbetet. Det ska inte ses som en parallell spår. Och det låter som en självklarhet men viktigt att lyfta upp. Att det behövs en långsiktig åtagande gällande prioritering och finansiering. Och nu pratar vi på lokal nivå. Vi faktiskt lyfter upp även behovet av detta på nationell nivå. Men det här är något som borde hända både på nationell nivå så som på lokal nivå. Att man tänker på vilket sätt ska vi jobba detta. Det är inte en kortsiktig arbete som man arbetar kring. Tillräckligt organisatorisk kapacitet. Och den här är en viktig fråga framförallt när vi tänker att många huvudmän är... Om vi tänker på kommunala huvudmän så finns väldigt små kommuner. Och hur ska man tänka kapacitet? Vi säger inte hur man ska lösa den här frågan om kapacitet. Ibland kan det vara i samarbete. Det är inte att varje huvudmän ska ha all kompetens eller ekonomisk kapacitet att göra utan hitta vägar för detta. Men det kan handla också om fristående skolor som är också små och kanske behöver också fixa samma saker. Tillgång till teknisk och pedagogisk support och egentligen är det här till och med en del av en av målen. Men det är också ett utvecklingsområde och inte minst lyftes detta upp i den senaste IT-undersökningen som Skolverket publicerade för någon vecka sedan. Och det verkar, den här var fortfarande verkar vara ett tydligt utvecklingsområde. Och att resurser behöver avsättas för kompetensutveckling och förvaltning av den digitala miljön. Så det är de punkterna som lyfts upp vad gäller huvudmännens åtagande. Och då är det tre fokusområden. Och vi vet att det handlar om kompetens för alla, likvärdig tillgång och användning och forskning och uppföljning. Och jag ska göra så här. Jag tänker inte stanna jättelänge i varje del mål. Jag hoppas att ni är hyfsat pålästa om vad det ingår, men om vi pratar om digital kompetens för alla så vet vi att det finns tre mål och det handlar både om barnens och elevers förutsättningar att kunna utveckla digital kompetens, personalens eller ledningens förmåga att leda en digital utvecklingsarbete och personalens förmåga att välja verktyg. Så det finns alla tre målgrupper här. Och sen kopplat till den här som finns ett antal frågeställningar eller grundbehov som har lyfts upp i det här området. Och då handlar det om likvärdiga förutsättningar för barn och elever att utveckla digital kompetens. Grundläggande fråga. Förmågan att strategiskt leda skolutveckling. Och den här var nog en av de områdena som har lyfts ganska tydligt som ett utvecklingsområde också. Kunskap om metoder där den digitala tekniken ger mervärde i lärande, tillgänglighet och administration. Tillgång till nationella resurser för utveckling av digital kompetens. Lärarutbildningar är inte likvärdiga mellan lärosäten. Den här är ju just kopplat till kompetensområdet och all den här kommer att komprimeras sen tillsammans med de andra områden till nya behov som kommer att lyftas upp i handlingsplanen och kopplat till dessa kommer att lyftas upp 18 initiativ som hänger samman. Och då har vi den andra fokusområdet som är den som jag för övrigt ansvarar för inom ramen för det här arbetet. Och det är de här frågorna som vi har diskuterat idag rims och det är likvärdigt igång och användning och den här området handlar om enkelt sammanfattat tillgång till digitala verktyg, ändamålsenlig infrastruktur och här finns både mjuk och hård infrastruktur så alla de här standardiseringsfrågor eller informationsstrukturfrågor finns här. Samt teknisk och pedagogisk support finns i samma delmål. Att de digitala lärresurserna ska vara ändamålsenliga och den sista delmål som egentligen kan ses som en effektmål,
att digitalisering ska användas för att underlätta personalens arbetssituation gällande administration och undervisningen. Och samma sak kopplat till den här, så har vi fyra punkter som vi har identifierat, och utifrån dessa har vi kommer det att lyftas upp också ett antal nationella behov. Och det handlar om helhetssyn och förståelse för digitalisering, att inte se det som en frånkopplad del och förstå att det här måste vara kopplat till effekter för verksamheten. Bland annat att säkerställa grundläggande förutsättningar, och det här handlar om att för att kunna få det här på riktigt så måste vissa grundläggande saker finnas på plats gällande tekniken, gällande nät eller vad det nu är som vi beskriver. Beställar kompetens är en viktig område, också ganska omdiskuterat i det här arbetet, och användbarhet av de digitala resurserna. Och till slut frågan om interoperabilitet, säkerhet och informationsförsörjning. Det är standardiseringsfråga kommer in som en av det kommer, det kan jag säga, det kommer att vara en av de initiativ som lyfts upp, att arbeta mer organiserat nationellt med ett standardiserat arbete, standardiseringsarbete. Forskningsområde handlar om två saker, om forskning, att det behövs forskning kring digitaliseringspåverkan på undervisning och lärande och uppföljning både på nationell och på lokal nivå. Och här lyfts upp också fyra punkter. Det handlar om forskningens innehåll och tillgänglighet, samverkansformer och huvudmännens delaktighet i forskning. Och då är det mellan lärosäten och huvudmän. Uppföljning av digitalisering av skolväsendet, det ingår det i själva frågan. Och finansiering av forskning och digitalisering av skolväsendet. Det är de fyra punkterna som lyfts upp där. För att avrunda, för att kan jag säga att de här nu visar ju en ganska mer enkel sammanfattning av varje fokusområde. Två av de behov som kommer att lyftas upp som är angelägna utifrån dagens tema så handlar det om dels behovet av en mer koordinerat standardiseringsarbete på nationell nivå. Så att egentligen, jag har hört hela vann syfte med detta, och det handlar om att se till att de olika standarder som tas fram används i praktiken och skapa ett sådant arbete på nationell nivå där relevanta aktörer borde vara kopplade. Och den andra behov som kommer att lyftas kopplat till den här är ett behov av en mer effektiv användning av data. Och det kanske har en lite mer proaktiv ingång den frågan. Och som finns som sagt 18 initiativ kopplat till detta, där vi konkretiserar vad föreslår SKL borde göras kring detta. Jag glömde säga att i hela behovsanalysen och hela kartläggningsarbetet har vi samarbetat med Skolverket och andra aktörer. Och vi har en ganska stark samsyn i de här behoven. Sen kommer SKL att lyfta upp initiativen för att kunna peka tydligt på vad man tror är det som krävs för ett fortsatt arbete. Hjärtligt tack till sitt. Då vet vi alla vad vi ska göra, eller hur? Nej, men vi ser med spänning fram emot måndag, eller hur? Måndag den 18. Ja. Det är då vi får tillgång till själva handlingsplanen. Ja, och den kommer att finnas en webbsändning kopplad till. Och är det någon särskild webbadress, SKL kan vi ju gissa, men hittar man den där kanske? Frågan. Ja, i skoldigiplan.se utan tvekan, och även i SKL. Ja, då vet ni var ni ska följa någonstans på måndag. Vi tackar än en gång med en applåd. Då ska vi ha en kort och kärnfull liten panel här, och då känner vi två av talarna, Bengt och Claes Olof, som inte reser sig, men snart. Det börjar bli jobbigt nu, eller hur? Nu ska vi bara uthärda en kvart till eller någonting sånt. Och sen har vi Anders från Liber. Och så har vi Tommy från Phoenix ID. Och Jenny, kan du vara snäll och komma med mikrofonen? Tack. Och den är påslagen kanske. Ni kan
om vi står lite tätare ihop bara. Om ni kan kanske bara börja kort, ni som inte har varit uppe på scenen förut, och säga era namn och var ni kommer ifrån och vad ni gör. Tommy. Ja, jag är Tommy Almström och jag är produktansvarig för det företaget jag representerar, Phoenix ID, och vi har hållit på med identitetshantering i många, många år och stark autentisering. Så vi är vana just i de här frågorna som har diskuterats idag. Och jag heter Anders Karlsson och jobbar med försäljning, och det betyder att jag har under flera år fått stångas med de här utmaningarna att leverera rätt sak till rätt grupper i rätt skola och rätt produkter, och svettats. Och nu kanske du vill ha kvar mikrofonen där, för nu ska jag fråga, vad, nu när ni har hört alla talarna här under eftermiddagen, vad ser ni som de stora dels behoven och dels utmaningarna inom det här ämnesområdet, alltså provisioneringsområdet? Vad säger du, Anders, om du vill börja? Sen kan ordet vara lite mer fritt. Det känns oerhört inspirerande och positivt, och det som har gjorts här i Ängelholm och Bengt, och så vi tycker det känns helt rätt. Vi från Libra har ju varit med i Skolfederationen sedan det startade nästan, och har alltså mycket positiv erfarenhet av att se till att elever och så slipper inloggning. Men vi har ju fortfarande utmanats med att leverera ut grejer, och det började för oss ganska mycket på gymnasiet, ärligt talat. Vi digitaliserade tidigt våra yrkesutbildningar. Så jag fick stångas med att, ni vet, om man ska bli elektriker eller snickare och så vidare, så går det bra i årskurs 1 och 2, och sen blir det massa olika inriktningar. Och där har vi fått manuellt då leverera till det paketet till dem, det paketet till dem. Och vi har inte riktigt sett att vi kan ta hjälp av Skolfederationen för att göra det. För det går ju att stoppa in små nycklar i de attributen, men hur får man ut dem sen? Så vi har liksom varit lite försiktiga med det. Men det som vi ser här innebär att det finns jättefina möjligheter nu när vi då börjar leverera saker till grundskolan, när vi plötsligt får väldigt många ämnen och väldigt många grupper. Vilket är helt nödvändigt eftersom både våra konkurrenter och våra produkter nu innehåller uppföljning och progression. Så vi måste ju säkerställa att varje lärare har sina elever när de tittar in i sin digitala matematik. Det får inte saknas två elever. Och hur säkerställer vi det? Det låter som lite av en utmaning. Är det någon mer som vill säga något om utmaningarna? Överhuvudtaget så är det här med provisionering, så är det bygger på att man måste ha kvalitet på den information som vi förmedlar. Och det gör att man internt, oavsett vem man är huvudman eller vem någon annan deltagare i det här, så måste man förstå vad det är som ska levereras, hur det ska se ut och på vilket sätt det ska göras. Det är ett stort arbete som man måste ha kunskap om, och det kan vara ganska krångligt. Och precis som Robert sa tidigare, så är kommunen nästan en av de mastigaste deltagarna i det här, eftersom de har många verksamhetsområden som rör många platser. Det här är bara skolan idag. Vi jobbar ju med alla andra delar också när vi håller på med de här sakerna. Men jag är jätteglad för att det här initiativet har kommit, att det finns ett sätt nu att man börjar använda den här teknologin. Jag är alldeles säker på att teknologin kommer ändras om några år, men då har vi ändå någonting vi kan jobba utifrån, att det kommer nya verktyg eller nya metoder för att göra det här. Men det här är ett rätt sätt att samverka för att komma framåt. Det behöver vi göra. Så vi har en standard, men kanske redan flera teknologier faktiskt. Men vad säger du, Bengt? Är det lätt att ha kvalitet i registren över elever och lärare med flera? Ja och nej. Jag känner ju där jag jobbar att vi har nog bra kvalitet på det hela taget. Hela den processen måste i praktiken vara automatiserad. Liksom, en inmatning får bara ske på ett ställe, och sen ska den liksom gälla därefter. Och helst ska ju alla identiteter komma ifrån Skatteverket eller något. Så jobbar vi, har gjort rätt så länge, och det funkar bra. Och när man liksom använder det ihop med en sån här provisioneringsmekanism, så tror jag att det är en ganska bra lösning. En bra förutsättning. Sen kan man ju, jag tänker ju rätt mycket på det här jobbet vi har gjort, som att det är liksom en liten motor som man kan sätta in i många olika sorters fordon egentligen. Den kan göra de här sakerna, fast den kan göra dem på olika sätt för olika ändamål, men liksom samma sak ungefär. Därför att vi är mycket för att jobba, i väldigt små, plocka isär problemet, skala bort allt som liksom inte är jätteviktigt, att göra någonting kärnfullt, och sen så använder man det, och sen ser man att ja, men vi kan bygga vidare, och så gör man det.
Försöker man lösa alla världsproblemen i ett stycke så går det sällan jättebra. Anders? Jag skulle vilja ta upp ett perspektiv som inte har nämnt så mycket här idag, men som jag stöter på väldigt mycket eftersom jag träffar lärarna ute i skolan och så vidare. Och det är att under flera år här nu, under evolutionen av digitala läromedel och andra digitala komponenter, så har jag ju sett att vi som leverantörer tar egentligen lektionstid i anspråk för att komma igång. Alltså läraren får ägna sig åt att komma igång, eleverna ska komma igång, och det är själ lektionstid. Och det jag känner var tydligt är att lärare börjar passera det här pionjärstadiet där man tycker det är okej. Okay. Alltså det har lett till att vi känner att vi måste sluta och ta den tiden. När terminen börjar på hösten så måste allting vara klart. Det är vårt absoluta mål, för att vi kan inte ta lektionstid till att komma igång annat än liksom bara någon timme eller så. Det lät ju som en väldigt konkret formulering av det som Tilsi tar i sin handlingsplan där kring personalen framförallt. Claes Olof, du har träffat många kommuner. Vad vet du om kommunernas och andra skolhuvudmäns utmaningar och behov? Jag skulle säga att utmaningen nu är ju att den här standarden som är en skrivbordsprodukt inte blir en bokhylleprodukt. Och att Egil-projektet nu glädjande nog har inspirerat Skolverket är ju väldigt kul. Men ska det börja användas brett så krävs det ju egentligen av en standard som appliceras i en lösning eller flera lösningar. Att det ska vara många som använder den. Och eller att någon tung spelare anammar den. Det har vi ju sett i andra sammanhang. Och min förhoppning är ju att dagens seminarium ska vara inledning till att det här stora intresset nu materialiseras. Att många kommuner säger att ja, vi vill ha den här Egil-klienten. Vi vill inte provisionera eller skicka användardata längre på något annat sätt än via den här standarden i alla fall. Och vi är inte ute efter att Egil-klienten eller den ska bli den allena saliggörande. Det är bra att det finns ett Google-alternativ naturligtvis. Men det andra kriteriet är då också att Edin och kollegorna tar fram hammar nu och spikar den här standarden som det som gäller. För då har vi ju både många användare och den tyngsta spelaren i skolvärlden som sådan. Och då vet leverantörerna att de är ut ur bilden om de inte kör SS 12000. Ja, jag skulle snarare vilja säga det positivt, att då vet ju leverantörerna vad de ska förhålla sig till. Ja. Va? För det har varit väldigt avvaktande nu ett tag. Va? Att ingen har frågat efter det. Och därför har de inte velat satsa pengar i att göra någonting. Och jag var med på det mötet som Edin refererar till, att alla leverantörer som i alla fall Skolverket hade i rummet den gången räckte upp handen på SS 12000. Så att jag skulle säga att det gäller att komma ihåg och kravställa det också från beställarhåll. Ja, det är bra att vara positiv hela vägen. Då tänkte jag lägga någon lök på laxen då. Det vi ser, vi som jobbar i väldigt många kommuner och i andra sammanhang med andra landsting och i andra offentliga verksamheter, är också att man använder mer och mer där man till exempel då inte använder lokala katalogtjänster överhuvudtaget längre. Man tar direkt från skolsystemen upp till någon annanstans och man passerar inte i mitten. Den delen hoppas jag då att sambruk kan driva vidare. Hur kan vi prata om det här när man inte ens har identiteterna lokalt utan de finns här borta någon annanstans? För då börjar vi helt enkelt prata med sådana som Google eller Office 365. Det är där eleverna finns och de passerar inte den lokala miljön överhuvudtaget. Det är en otroligt viktig del, och då måste man förstå att man har kapaciteten i någon produkt eller någonting annat som kan lösa de här delen. Och jag vill komma tillbaka till det vi pratar om i provisioneringen idag. Det är egentligen bara en grundförutsättning. Våra elever eller lärare eller de som jobbar i den pedagogiska verksamheten, de är helt ointresserade. Det enda de är intresserade av är att de vill logga in. De kunde göra det på ett lätt sätt och det ska vara en single sign-on. Det är två helt skilda saker faktiskt här egentligen. Men det är det vi vill uppnå. Att de bara ska komma in i läromedlet eller vad det nu är för applikation de använder. Det kräver att man har också leverantörer som jobbar i båda de här vertikalerna och förstår kopplingen mellan de här också. Det är en viktig aspekt. Skolfederationen har hjälpt jättemycket i de här delarna. Och det tycker jag är jättebra. Och det här är också ett första steg. Skim, för att vara lite lök på laxen igen då. Det är en specifikation som finns nu i Egil.
den använder SKIM-standarden. Vi har jobbat med SKIM i flera år, men varje leverantör har en egen liten implementation av hur den ska tillämpas. Det hoppas jag inte vill se, för då får vi en profilering av att du måste kanske ha, som vi har nu då, vi har åtminstone 4 eller 5 olika tillämpningar. Alla använder SKIM. Där börjar vi prata om i samhällsvärlden, börjar vi prata om profiler och lite annat sånt här. Och det är väl ungefär det vi gör här nu också. Och det vill jag hoppas att, jag pekar på dig för du var närmast, att det kommer någon standard utifrån det här. Man säger att det är så här vi ska använda den. Och så kan vi andra anpassa oss. Pekade du på Skolverket eller SKL? Ja, eller någonstans SKL. Där? Ja. SKL. Någon som jag säger, jag var utanför en stund så jag pekar på dig. Men det är inte du som ska göra det. Men jag förstår var det ska komma någonstans. Det behövs, om jag förstår det, saken det behövs lite liksom vad som ska komma ut i varje sån här, för det är olika tillämpningar på andra olika platser. Ja, jag förstår det. Om jag breddar det här då, utanför den pedagogiska verksamheten som ni i kommunen jobbar i andra verksamheten, hälsovården och så här. Vi vill inte ha något som bara rör en liten hörna av verksamheten, eller hur? Vi vill ha något som vi kan jobba med, som vi kanske kan sprida till andra sektorer som vi jobbar med inom kommunen. Nu ska vi se här, är det någon i publiken som har något att tillföra till detta? Någon fråga? En kommentar som egentligen är riktad till Bengt. Det är ju, alltså, det har gjorts ett arbete av dig i det här som är att likna vid en profil där vi har liksom, där ni har borrat ner i vad ska skickas exakt i det här attributet och så vidare. Så du kan kanske säga något om det. Ja, det var ju, kan man säga, den första biten av själva projektet. Ja, den allra första biten var att överhuvudtaget begripa SS 12000. Det tog ett tag. Nästa bit av projektet, det var ju att liksom, ja, välja ut de delar som vi bedömde då gemensamt i en väldigt trevlig samarbetsform, att det är det här vi kommer att behöva. Samtidigt ska man veta att det inte på något sätt hugget i sten, utan det var ett urval vi gjorde under processen för det som vi som jobbade med det bedömde var nödvändigt. Men kommer någon annan spelare in och säger att vi behöver ha detta också, så då är det liksom ingenting som hindrar att man plockar in det. Om man gör det i underordnade former naturligtvis. Klas-Olof. Jag bara upprepar det Bengt sa, att man måste börja någonstans. Och SS 12000 är en väldigt bra ledstång att hålla sig till. Istället för att man ska börja tillverka piruetter på frihand så att säga, så är SKIM eller SS 12000 är ju en första profil eller implementation av SKIM, och det vi har gjort i Egel-projektet är en under mängd, delmängd av det. Och det vet jag att vi redan i diskussionen med Skolverket har konstaterat att det kanske behövs återföras eller kompletteras någonting i förhållande till den vi har, men vi behöver inte hitta på någonting nytt, för det finns i SS 12000 det mesta. Sen kan man bygga på med vård och omsorg och de andra delarna naturligtvis. Som jag tolkar saken rätt så är det SS 12000 som är den lysande stora ledstjärnan här. Och sen precis hur man gör det kan visa sig också över tid. Mm. Är det någon mer som vill säga något eller fråga? En liten kommentar bara angående det här med SS 12000. När vi hade börjat förstå hur SS 12000 är uppbyggt så insåg vi att egentligen skulle vi kunna göra det här mycket enklare. Därför att vissa saker som beskrivs av SS 12000 är rätt komplicerat. Men ganska tidigt var vi överens om alla som jobbar att nej, vi gör enligt den här standarden därför att det är den vi ska använda. Även om det är jobbigare just nu så kommer det att vara mycket bättre framöver om vi faktiskt gör precis som det står i pappret. Anton, har vi några frågor i chatten? Nej. Då är det ju så att om man nu tänker vad tusan är det här och vad behöver jag göra, så ska ni ju se dagens program och personer här på scenen som exempel på personer man kan kontakta för att förstå lite mer vartåt det hela är på väg. Så att jag hoppas att det ordnar sig här i branschen och ser fram emot ett fortsatt gott samarbete. Tack till panelen först, en applåd.
Och vi publicerar som sagt vår material på skolfederation.se i den takt vi hinner. Och vi tackar er som har varit med per länk så jättemycket för idag. Hoppas att ni har fått ut något av dagen trots att ni inte var här fysiskt. Och vi som är här fysiskt, som belöning så får vi nu gå ut och mingla. Kanske i både de inre och yttre lokalerna som vi såg vid fikat. Så tack så mycket för idag.